Då är klockan slagen. Och vi tänker fortsätta med fullmäktige. Och höjer jag rösta lite till så kanske det blir tyst i salen också. Nästa på frågesidan är Lars-Olof Jävert som har en fråga om konsultkostnader. Tack ordförande. Ja, det här bakgrunden till den frågan det är att ett anspråk har riktats mot kommunen gällande ersättningar och ombudskostnader. I en dom då kunde man utläsa vilka rättsliga grunder personen vunnit då ett mål mot kommunen då. Och det görs ingen överenskommelse med motparten för att göra upp i godo utan kommunen anlitar då ett upphandlat ombud. Ombudet då som den här kärande anlitade fakturerade 25 timmar för ärendet. Konsultombudet som då vi anlitade från kommunens sida borde rimligen tagit mindre tid i anspråk än det arbete, eller åtminstone inte mer än det arbete som kärandes ombud fått göra för att utreda förutsättningar i ärendet. Trots detta fakturerar kommunens upphandlade konsultombud 165 timmar på ärendet. Vilket är helt orimligt och ger en kostnad som är cirka 3 gånger högre än anspråket som också riktas mot kommunen. Fakturorna är heller inte så tydligt specificerade. En kraftig överdebitering gällande arbetade timmar har enligt mig alltså skett. Så frågan till kommunalråd Peter Söderström. Hur säkerställer vi att vi inte blir överdebiterade när vi anlitar konsulter? Tack. Tack Lars-Olof, och Peter är redo att svara. Ja, tack Lars-Olof. Kan inte gå in på det här fallet specifikt då, för det har jag ingen kännedom om. Men generellt så finns det naturligtvis ansvar, det finns ett reglement. Och i kommunens reglement för kontroll av ekonomiska transaktioner så framgår hur fakturor och andra externa utbetalningar ska hanteras. Och i detta reglementet så framgår att det är attestantens ansvar att utföra kontroll gällande prestation och kvalitet. Prestation, att varan eller tjänsten har levererats i kommunen samt att transaktionerna i övrigt stämmer med avtalade villkor. Så det här ligger ytterst på attestantens ansvar utifrån det här reglementet. Tack. Tack Peter. Ja, tack för svar. Jo, det är väl så. Det är bra, och det är kanske bra om vi kan vara ännu mer uppmärksamma framöver då, så att det är jättebra. Nej, men tack. Med det kan vi lägga den frågan och svaret till handlingarna. Ja. Det är bra att du står kvar Lars-Olof. Nästa fråga får du ställa till Mona. Ja, tack. Jo, då är det en fråga om köer till LSS-boende. Arvika-partiet har blivit kontaktad av kommuninvånare som väntat på ett gruppboende inom LSS som denne beviljats. Kommunen ska verkställa beslutet inom 3 månader, men snart har 6 månader gått. Så fråga till ordförande utskott och vård och omsorg blir: hur länge ska en kommuninvånare behöva vänta innan ett beslut inom LSS verkställs? Och söker kommunen efter fastigheter för tillfällig gruppboende hos samtliga hyresvärdar i Arvika kommun? Tack. Tack Lars-Olof. Mona är redo att svara. Ja, ordförande. Och tack för frågan Lars-Olof. För den frågan som du tar upp här, den är verkligen angelägen. Att alla invånare som behöver stöd ska få det. Det är givetvis den yttersta målsättningen. Och vid varje utskottssammanträde så får ledamöterna en redovisning om hur det ser ut med antal lediga platser, alternativt köer till både särskilt boende och numera också till LSS-boende efter Katarina Leverströms önskan. Och det vi kan se det är att det är ett antal personer som står i kö, både till särskilda boenden och till LSS-boenden. Och för den minnesstarka så kom det säkerligen ihåg att under den här strategiska diskussionen som vi hade i fullmäktige i januari så lyfte jag frågan redan då att vi behöver fler platser både inom särskilt boende och LSS. Och i frågeställningen så svarar du ju redan på din första fråga. Det är ett mål att du som sökande ska få ett boende inom 3 månader. Och det är väldigt beklagligt att den som har pratat med dig har fått vänta i 6 månader.
Och vad just det fallet beror på, det kan jag givetvis inte gå in på här. Men generellt sett så kan det bero på 1. Det finns inga lediga platser och så är fallet nu. Eller 2. Du som sökande, du har ju möjligheten att tacka nej för att du vill inte bo på den platsen som du blir erbjuden. Då behåller en sin plats i kön, men tiden tickar ju på då. Och i väntan på att den ska få en plats så kan det då vara aktuellt med andra insatser. Och sen som svar på den andra frågan, att ja, kommunen söker både med ljus och lykta för att hitta bra boendeplatser. Och det där med tillfälligt boende, det är inte alltid lätt och det antar jag att du har koll på. För en del av personerna som behöver bostad så är det verkligen inte bra att flytta många gånger. Utan en behöver att komma till sin permanenta bostad direkt. Så ja, verksamheten ser över hur det kan skapas fler boendeplatser. Både hos privata fastighetsägare och också inom AFAB, alltså Arvika fastighetsbolag. Tack Mona. Var du nöjd med det svaret? Ja, jag la en liten replik där på det. Tack så mycket för det då. Men, efter jag hade skickat in den här frågan så kom det en ny uppgift till oss i Arvika-partiet. Att det var en annan brukare som har sedan i juni 2023 stått i kö för gruppboende. Då. Och jag tyckte den hade väldigt kloka synpunkter här som jag skulle vilja skicka med. Då. Den har ju läst Arvika Nyheter givetvis att vi ska bygga ett nytt ridhus. Då. Men den tycker jag att, då att det är viktigare att bygga ett gruppboende först då, så vi får platser där. Så ett nytt gruppboende måste byggas innan nytt ridhus byggs, tycker den här kommuninvånaren. Och det tycker jag låter ganska klokt. Ja, så att, och sen är ju risken då när det tar så lång tid då, att det kan ju bli någon form av konsekvens då med en IVO-anmälan och någonting. Så att, men tack för svaret. Tack. Vill du ha en replik på den? Ja, får du då. En minut max. Jag är snabb här ordförande. Ja, det var ju en bra synpunkt och jag tänker att du som också sätter mig i budgetberedningen kan ju ta och lyfta den där med vart den ska bygga först. Tack! Tack Mona, även om det svaret var lite avvikande från sanningen, för det är Susanne Engstad som är observatör för Arvika-partiet i budgetberedningen. Så då får Lars-Olof lite svårt att se det. Då ber jag så mycket om ursäkt för det. Och det är tydligt på att jag inte heller sitter där då. Ja. Men de får väl prata med varandra i Arvika-partiet, säger jag. Kan vi lämna den frågan och svaret till handlingarna? Och vi fortsätter med den sista frågan för dagen från Lars-Olof och den går till Peter. Ja, då var det en fråga om beslutsunderlag då. För det mesta är beslutsunderlagen kompletta och samtlig relevant information för att ta ett korrekt beslut finns tillgängliga. Dock skulle det kunna inträffa någon enstaka gång att det tillkommer information i efterhand som inte tidigare funnits tillgänglig som gör att förutsättningar ändras och att beslutet då kanske skulle ha varit ett annat. Så fråga till kommunalråd Peter Söderström, vad gör vi om det i efterhand framkommer att det saknats viktig information till ett ärende där vi redan har fattat ett beslut? Tack! Tack Lars-Olof och Peter är redo att svara. Tack för den frågan Lars-Olof. Jag vill börja med att hålla med dig om att de beslutsunderlag som vi får i allmänhet är kompletta och bra. Men om det efter beslutet är fattat skulle tillkomma ytterligare avgörande information så kan det vara möjligt att ompröva det fattade beslutet. Det finns ju lite olika verktyg för detta. Men då gäller det ju bara frågor som kommunen själv har rådighet över såklart. Ibland gäller våra ärenden sånt som annan myndighet ytterst har rådighet över. Och i dessa fall så blir det ju den aktuella myndigheten som behöver ta ställning till att eventuellt ompröva sitt beslut. Men det kommer ett sådant beslut här i eftermiddag som jag kan utveckla lite mer om varför det är en liten annan inställning på som ligger dig nära till hands. Så vi kan ta det exemplet då. Vi behöver inte ta det nu. Men det finns sådana exempel också där det händer saker i vår omvärld som gör att det finns möjlighet att tänka annorlunda. Tack! Tack Peter. Replik på den Lars-Olof. Så lång här.
Ja, tack för svaret. Ja, men det låter ju bra att vi kan göra ett omtag om det är så. För det får man göra ibland. Det kan bli fel och då kan man rätta till i efterhand. Så. Jättebra, tack. Med det kan vi lägga den frågan och svaret till handlingarna. Då är nästa frågesperson är Katarina Leverström, Kristdemokraterna, som har en fråga till Henrik Axelsson. Under tiden som Katarina går upp kan jag säga att vi har ett ljud- och bildstörningar på utsändningen fram till klockan 19 ifall ni får synpunkter på det, men det är åtgärdat och funkar. Ljudet har mestadels funkar, men det har varit tämligen bildlöst. Det var ju tråkigt att höra ordförande att inte jag är med på bild då, men... Det är du nu. Ja, okay. Det funkar nu från klockan 19. Från klockan 19, ja just det, ja. Då är redan så pass med, ja. Då får jag skynda på lite här då. Ja, på tal om medmänsklighet som vi har berört här då under kvällen vill jag ställa en fråga till Henrik Axelsson. Jag har uppmärksammat att Arvika kommun har beviljats ett statsbidrag på 590 000 för att jobba med och motverka hemlöshet enligt Bostad först. Och det är ju faktiskt så att allt fler kommuner anammar denna metod och regeringen jobbar ju för att fler kommuner ska införa Bostad först. Så därför vill jag ställa fråga, hur ser planerna ut för användning av detta bidrag och hur hanteras motionen från Kristdemokraterna och Liberalerna i samband med detta? Tack Katarina. Henrik är redo att svara. Ja, ordförande. Och tack så mycket för frågan. Och hemlöshet är en viktig fråga, precis som ni själva skrev i er motion den 18 december 2023. Och faktum är att redan den 18 oktober så yrkade jag själv på att vi skulle lägga in ett mål om det i vår verksamhetsplan för lärande och stöd. Som löd, bostadslösa och hemlösa erbjuds tillfälliga lösningar och stöttas i att förändra sin situation. Där indikatorn var att införa ett förändrat arbetssätt, vilket senare också fastställdes av kommunstyrelsen. Så frågan har ju varit igång långt längre än när ni la er motion. Och just den här metoden, Bostad först, har ju funnits i de rekommendationer som Socialstyrelsen har ända sedan 2017. Så det är heller inget nytt. Och det bidraget som vi har sökt om handlar i första hand om att se vilka förutsättningar och möjligheter vi har för implementering av Bostad först. Det som ligger närmast i tiden är att man ska göra studiebesök i Grums där de har arbetat med metoden en längre tid. Så det har alltså pågått ett arbete i den riktningen som er motion pekar redan innan ni lämnade in den. Och motionen ligger just nu och väntar på att rätt tjänstepersoner ska handlägga den. Tack! Tack Henrik. Replik Katarina. Ja, tack Henrik för svaret. Det var väl inte ett svar kanske riktigt, men jag tackar ändå. Med det kan vi då lägga frågan och svaret till handlingarna. Nästa på tur är Alexander Molander Broström som har en fråga till Peter Söderström. Och Alexander företräder Moderaterna, glömde jag säga. Ja, tack ordförande. Min fråga är då till Peter Söderström, ordförande i kommunledningsutskottet. Och det gäller en motion som jag lämnade in förra året om vart tillståndet eller vart man ska besluta om tillstånd för tobak- och serveringstillstånd. I vilken nämnd och eller utskott det ska vara. Hur går det med den här motionen är frågan. Tack Alexander. Peter är redo att svara. Ja, tack så mycket Alexander. Den ligger just nu för utredning hos på myndighetsstaben. Så den är nära förestående att komma upp. Tycker för övrigt att det var en utmärkt motion vill ha till sig. Hoppas att det blir bra. Tack ska du ha. Tack Peter. Ja, tack för svaret. Det gläder mig att höra. Kan vi då lägga den frågan och svaret till handlingarna? Fortsätter med nästa frågeställare. Det är Ing-Marie Albinsson, Moderaterna, som har en fråga till Mona Smedman.
ordförande. Vård och omsorg är en av verksamheterna som går minus, där kommundirektör Hans Karlsson i en intervju med Arvika Nyheter menar att grundproblemet till 2024 års minusresultat är att verksamheterna var för dyra i fjol. Går man in i slutet av året med höga kostnader så fortsätter det in i nästa år. Så här kan vi ju inte ha det. Såklart. Vård och omsorg har under några år använt sig av att locka med ekonomisk ersättning för fast anställd personal som flyttat sin semester. Även vikarier lockas i år med ekonomisk ersättning. Vet ju inte hur ekonomiskt försvarbart detta här är egentligen med tanke på minusresultatet. 2024. Vården kan inte likt andra verksamheter stänga för semester, utan här behöver verksamheten jobba med mer hållbara lösningar som är bra för personalen, för brukarna och såklart för ekonomin. Det här är ju inget nytt problem utan ett återkommande problem inför varje sommar. Så hur har man inom vård och omsorg jobbat för att säkerställa vikariebehovet under sommaren 2024? Mona. Tack Ing-Marie, och Mona är redo att svara. Det är bra det där med höj- och sänkbart, herr ordförande. Att den släpper ha en pall med sig om man skulle behöva, eller vad säger du? Du, tack så mycket för frågan, Ing-Marie, om hur vi ska säkerställa vikariebehovet. Alltså det här är ju en fråga som vi har jobbat med, eller som verksamheten har jobbat med ända sedan förra sommaren. Eftersom att det var lite slitsamt redan då inför förra sommaren. Och hur har man gjort då? Ja, men en har rekryterat via annonser och det ses på möjligheten med EPA-ungdomar. Och det som är otroligt glädjande, det är att det är många som har hört av sig till verksamheten. Hej, hej! Jag pluggar här eller där och sen så har jag föräldrar som bor kvar hemma i Arvika. Så jag funderar på, skulle jag kunna få komma och jobba hos er i sommar? Det är otroligt glädjande, tycker jag. Och sen så är det så att de vikarier som är inne och jobbar, som du var lite inne på, de erbjuds en bonus om en vill jobba minst 6 veckor. Och jag tänker att det där med morötter, det är bra det. Det är fina grejer. Så sammanfattningsvis så jobbas det intensivt med frågan. Och vi ligger något bättre till i år än vad vi gjorde vid samma tidpunkt i fjol. Så tack för frågan. Tack Mona. Replik Ing-Marie, eller? Ja, tack. Ja, det låter ju positivt att man jobbar starkt med det här, men jag tänker ju, alltså vilka andra åtgärder än en ekonomisk ersättning är det ju som egentligen är huvudbryt, hur vi långsiktigt kan lösa vikariesituationen. För att det här är ju inte bara i fjol, det har varit tidigare år också. Så att jag tror vi behöver jobba mer långsiktigt än bara att släcka bränder med ersättning. Tack! Tack Ing-Marie. Kan vi då lägga frågan och svaret till handlingarna? Fortsätter vi med Irja Nilsson, Moderaterna, som har en fråga till Peter om sentenserna på torget. Just det. Jo, min enkla fråga rör torget. Finsidan på järnvägen kan vi ju säga då. Vårt fina torg som jag tror att de flesta är glada över att vi har. Fågelmannen ligger ju där stadigt. Ett av Arvikabornas många fina och omtyckta konstverk. Och barna tillåts ju klättra på honom till och med. Lite blanksliten är han här och där. På den utsträckta handen bland annat. Och där tittar de om dagen. Och så för några år sedan så kompletterades torget med någonting mera. Och alla som ville kunde lämna förslag. För vi tyckte att det var viktigt med delaktighet i detta. Och det blev ett verk kallat Händelser vid torget. Det är en betonghand som håller en penna. Och även denna hand skulle vara sitt- och klättervänlig. Och handen ska knyta an till Arvikas kreativa traditioner. Och det här verket består också av Arvikaborna föreslagna sentenser. Inlagda stålbokstäver i plattor på marken. Samma koncept finns i Stockholm på Drottninggatan med Strindberg-citat och 69 Ibsen-citat på Karl Johans gate i Oslo. Jag har inte varit där och läst, men jag har försökt läsa på torget i Arvika.
Det är 17 sentenser utvalda bland 1000 av de insända förslagen från medborgare i alla åldrar. Tyvärr så är det nu inte så mycket kvar av de här orden och bokstäverna. De verkar inte vara vinterhärdiga. Väldigt många bokstäver är borta. Och jag tycker det ger ett tråkigt intryck som det är nu. Speciellt med tanke på Arvikabornas visade engagemang, alla goda bidrag och att vi vill vara en kulturkommun. Så Fågelmannen har sin patina, men oformliga hål där bokstäver en gång suttit kan vi ju knappast kalla patina. Så min fråga är, finns det någon åtgärdsplan eller är det så att det ska skatta åt förgängelsen? Och den frågan ställer jag till Peter Söderqvist. Nej, Söderström. Förlåt mig. Tack Irja, och Peter är redo att svara. Ja, tack så mycket Irja. Jag var tvungen att gå och kika faktiskt, för jag minns ju det var några år sedan som det här invigdes. Och det var ju som du säger ett jättestort engagemang. Och de som hade varit med och skrev var med på invigningen och var jättestolta över. Så jag tycker det var riktigt, riktigt häftigt faktiskt. Du har nog rätt i din analys om att inte de var frösttörliga. Det ser ut som att det har varit fröstsprängningar där vattnet har gått in i dem. Så jag ställde frågan till kultur och fritid helt enkelt och fick svaret att vi är medvetna om att konstverket påverkas av slitage. Självklart ska bokstäverna och orden vara tydliga. I upphandlingsavtalet med konstnären finns formuleringar kring att verket ska fungera över tid och årets årstider. Garantin ska vara minst 10 år. Vi har kontakt med konstnären om detta och kommer i dialog att se över detta. Så förhoppningsvis blir det lite mer, inte så lösslete framöver, utan att det blir lite mer härligt som står även en gössehärsk vargavinter. Tack för frågan. Tack Peter. Ja, det tyckte jag var glädjande att ni redan innan hade lite garantitid på det där. Så för att gå dit och läsa, och går det inte att läsa så går det att googla och gå in på en gammal artikel. Ja, vi kan veta vad det står. Och en del är på gösshärska, en del är på svenska och en del är väldigt lokalt anknutna. Så det är verkligen väl utvald. Tack så mycket. Med det kan vi lägga den frågan och svara till handlingarna. Nästa är det av Per Anders Gävert, Arvika-partiet, som har en fråga till Mona Smedman. Ska vi stryka den? All right. Det betyder inte det att vi inte sätter världsrekord, för det gör vi ändå. Nästa fråga då blir från Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna, till Nils Gunnar Andersson. Du har inga ordning på idag, herr ordförande. Nej, det följer inte vad vi har i handlingarna i alla fall. Vad det är. Men då kör vi, Nils Gunnar. Jag har en fråga till dig. Nu är vi långt tillbaka i historien, får jag väl säga faktiskt. Det är vi på förra mandatperioden till och med. I kommunstyrelsen där och följande kommunfullmäktige så tog vi ett beslut där jag hade tilläggsyrkande. Och det här är alltså i november 2020. Och då hade jag tilläggsyrkande om att kommunstyrelsen ser positivt på glasskogen. För det är det handlar om. Och ser gärna att styrelsen adjungerar in extern kompetens från besöksnäringen att delta i det framtida utvecklingsarbetet. För detta tilläggsyrkande så fick jag bifall ifrån Henrik Axelsson, Gösta Fredin, Börje Wahlund, Alina Koltsova, Anders Bergfjord, Peter Söderström. Och då funderar jag lite grann på hur ser det ut idag. Har styrelsen fortfarande en adjungerad från besöksnäringen inne? Eller har det följt åt sidan? Det är ju faktiskt så att vi hade alla 4 stiftarkommunerna hade samma yrkande sen. Du kan få låna den. Ja, tack. Tack Kristina, säger jag. Så varsågod Nils Gunnar. Tack herr ordförande. Det här har jag inte riktigt förberett på. Nej. Så att då vill jag säga så här. Styrelsen väljs av kommunerna. Så när det gäller styrelsens kompetens så har kommunerna full möjlighet att tillsätta maximal kompetens för de stiftarkommunerna som tillsätter. 5 från Arvika, 2 från Årjäng, 1 från Säffle och 1 från Eda.
Det är styrelsens sammansättning och så har vi mot lika många ersättare. Sen har vi också 8 stycken som representerar vad ska man säga, de som är berörda av glasskogen. Det är skogsägare, det är Stora Enso, det är naturvårdsförening, det är fiske, det är jakt och det är hembygdsföreningen. Jag tror jag har fått med alla. Så egentligen består styrelsen totalt av 9 plus 9 plus 8 plus 8. Det är en ganska häftig styrelse om vi ska kalla ihop allihop. Så vi har faktiskt ersättarna får inte vara med på styrelserna för det blir alldeles för tungt. Utan de får vara med vid ett tillfälle om året kanske vi försöker samla dem så att de ändå är informerade. Det är de villkoren vi jobbar under. Som sagt, styrelsen tillsätts ju av stiftarkommunerna. Och då är det så att den styrelsens sammansättning styrs av stiftelsens stadgar. Och stiftelsens stadgar är ingenting vi ändrar på ett fullmäktigebeslut. Utan det är alltså beslut som måste tas av, vad heter de, inte Kungliga Patentverket, men något motsvarande, det heter, vad heter det? De som kan ERV, Patent och Registreringsverket. Nej, det är inte de. Det är inte de. Nej, i alla fall. Nej, det är en annan myndighet som ska godkänna det här och det är banne mig inte lätt att ändra stadgarna. Så vi får rätta oss efter de stadgar vi har. Men det här yrkandet om kompetens, det finns ju givetvis med. För nu har vi jobbat på en utvecklingsplan på glasskogen och den har vi ju inte tagit själva utan vi har ju använt den kompetens som vi har fått tag på. Det är inte så att vi har massor med pengar så vi kan köpa in dyrbar kompetens eller, utan vi har ju ganska kärvt med pengar som ni har hört hur många gånger som helst. Men i det arbetet har vi faktiskt också köpt in kompetens för att få en så ändå genomarbetad plan som möjligt. Vi har haft en chef som har lagt ner otroligt mycket tid och kraft på den också. Så att jag läser ju det så här att när vi behöver kompetens så utnyttjar vi det. Men det är inte någonting som vi kan adjungera till styrelsen konsekvent. Det tycker jag inte det finns anledning till så att säga att de ska ha en representant. För det ingår ju inte i stadgarna att vi ska ha med någon sån på styrelsemötena. Men vi har ju tagit den kompetensen till hjälp när vi har behövt så att säga. Och det behöver man ju särskilt, det behöver vi ju ganska ofta, men så gott vi har kunnat har vi utnyttjat dem. Men inte i första hand i styrelsen utan i det arbetet som förbereder styrelsemötena och förbereder det arbetet som vi jobbar med. Så att det är lite mångtydigt på det viset att man kan adjungera, det är klart vi kan adjungera till styrelsen, men adjungera en fast kompetens som har med det här till styrelsen, det tycker jag liksom ligger nästan utanför stadgarna också att göra. Och dessutom så fattas det ju pengar för att göra det. Så vi har tagit den kompetens vi tycker vi har behövt och har råd med, vill jag mitt svar till dig. Tack. Tack, det är Gunnar och jag misstänker att Kristina vill ha en replik. Ja, tack för svar. Tack för svar Nils Gunnar. Jag vet att ni kämpar hårt på glasskogen och det är vi väldigt glada för. Och det gör ju alla 4 stiftarkommunerna är väldigt stolta över den verksamheten. Sen är det jättesörjligt att vi har tappat den chefen som faktiskt har varit med och tog fram den utvecklingsplanen som finns. Och jag hoppas också att vi kan få inom kort kan få en återkoppling till kommunstyrelsen. Om hur den planen ser ut. För det har jag inte sett på väldigt länge. Nej, det behöver du inte. Men Peter, jag tittar på Peter. Så att jag utgår ifrån att han lägger till det på agendan. Ja, jättebra. Så tack för svaret Nils Gunnar. Kämpa på. Tack Kristina. Kan vi då lägga den frågan och svaret till handlingarna? Nu kommer det som Kristina har längtat efter hela kvällen. Hon ska få ställa frågor till Jonas och Mösseberg. Ja, det var den jag var tänkt att ställa förut. Ja, tack ordförande. Jo, så här är det. Jag vill ställa en enkel fråga till Jonas Ås som är ordförande för Arvika Energi och Miljö som det heter nu för tiden. Och då var det så här att 23.02.21, alltså 21.02.23, så togs det ett beslut i Arvika Energi och Miljö, det heter det inte då. Jag är på fel datum, tror jag. Jag blir lite tveksam. Men det har tagits ett beslut där. Och då är uppdraget följande. Styrelsen ger vd i uppdrag att detaljprojektera och ta fram kostnadskalkyl för de förändringar som krävs på Mosseberg för att kunna tillåta besök utanför bemannad tid. Det låter väl bra. Och det är ju fiffigt. Men så var det så här att
i november 22, alltså innan det här beslutet togs, så hade Moderaterna lämnat in en motion om just dygnet runt öppet på Mosseberg, på avfallsanläggningen. Och då står det så här i att-satsen, att kommunen skapar förutsättningar för dygnet runt tillgång för Arvika kommuns medborgare till avfallsanläggningen på Mosseberg. När man tog ett beslut som lyder precis som att-satsen säger, enligt oss, men vi har inte sett något svar på den här motionen än. Och då funderar jag på, jag hoppas verkligen inte att den här förhardes för att man ska kunna besvara motionen. Utan jag ser framför mig att vi får ett bifall på den motionen. Men när kan vi förvänta svar på motionen, Jonas? Tack Kristina, och Jonas är redo att svara. Ja, men det är jag. Det är jag. Styrelsen i Arvika Energi och Miljö fattade det här beslutet 24.02.21. Ja, det var det jag var lite osäker med. Ja. Ja, men vi heter Arvika Energi och Miljö ändå. Sen är det så att vi behandlar ju inte motioner i bolagsstyrelsen. Utan det är ju förvaltningen som gör. Så det vet jag egentligen inte. Men då tänkte jag att jag får ju försöka vara lite service-minded där nu. Och luska reda på vart den där har tog vägen. Och då har jag använt mina kontakter i kommunhuset och får starka indikationer på att den dyker upp. Kanske till nästa fullmäktige. Eller mötet därpå. Det är så. Men i bolagsstyrelsen så hanterar vi inte det. Motionerna. Men det stämmer att vi har gett vd ett uppdrag och detaljprojektera. Något liknande. Så det, vi får väl se vad det står i motionssvaret. Tack Jonas. Ja, jag hör att du kämpar hårt Jonas. Tack så jättemycket för det. Men... det var bra att du sa det, för det var det jag tyckte och kändes konstigt att jag sa 23. Det är så när ni läser innantill och så när ni skriver fel datum eller fel år. Men 24 naturligtvis ska det vara. Ja, vi ser verkligen fram emot detta. Även om det nu är så att motioner skrivs och det handlar om en styrelsefråga, så är det ju ändå så att då får ju faktiskt svaret gå tillbaka till förvaltningen så att vi kan få ett svar på motionen. Det tycker jag är väldigt viktigt, även om det sedan hanteras i bolaget. Annars är det ju ingen idé att skriva motioner i så fall. Så att det får vi väl ta. Tack. Tack Kristina. Jonas vill replikera. Ja, jag vill bara säga att vi är överens om att vi tycker att det är en bra motion och kunna ha lite bättre öppettider på Mosseberg. Så vi emotser det svaret när det kommer. Tack Jonas. Kan vi då lägga den frågan och svaret i handlingarna? Ja. Förinlämnade enkla frågor är nu slut. Finns det någon som orkar lyfta upp näven och ställa ytterligare någon enkel fråga? Den var lite ledande, märkte ni det? Kan vi då lämna punkten enkla frågor för idag? Vänder vi blad och går in på ärende 4, motion om byggnadsanknuten konstnärlig gestaltning, Anton Sjöstedt, Liberalerna. Förslaget till beslut är att fullmäktige beslutar och bifaller motionen. Jag lämnar ordet för Anton Sjöstedt, Liberalerna. Sista pappret i permen som jag har, så sen får jag klara mig med något annat. Ordförande. Kultur är folkhälsa. Och tankens och ordets frihet är grunden i en liberal kulturpolitik. Vår uppgift är inte att styra kulturen, utan att förbättra förutsättningarna för det konstnärliga skapandet. Det gör vi i Arvika bland annat om kommunen fattar beslut om att följa en ekonomisk princip för lägsta investering i byggnadsanknuten konstnärlig gestaltning. Arvika kommun är en kulturkommun, det tror jag de flesta av oss håller med om, som slår över sin viktklass. Vi slår väldigt mycket högre än hur stora vi är på den punkten. Trots detta följer inte Arvika kommun 1%-regeln som följs av 4 av 10 kommuner. 1%-regeln innebär att 1% av kostnaden för ny-, om- och tillbyggnationer
av fastigheter, infrastruktur och offentliga miljöer investeras i byggnadsanknuten konstnärlig gestaltning. De senaste åren har antalet kommuner som följer 1%-regeln ökat kraftigt i landet. 1%-regeln är viktig, för annars kan inte alla som lever och bor i Sverige få tillgång till konst i sin vardag. Det är en demokratisk rättighet som riksdagen och regeringen har slagit fast. Och det här säger Lena Fromm som är chef för konstenheten på Statens konstråd. Liberalerna Arvika är ett kulturparti som i vår kulturkommun vill garantera ett golv för byggnadsanknuten konstnärlig gestaltning när vi bygger nytt, om eller till. Vi har tidigare fått bifall på en motion om ett utökat kulturprogram som ska innefatta delar utanför centrala Arvika. Och nu får vi förhoppningsvis bifall på ännu en motion för kulturen i Arvika. Jag är glad att förslaget på denna motion är bifall och specifikt att förslaget innebär att Arvika ska följa just 1%-regeln. Håller en med Värmlands Folkblad kan det till och med bidra till att vi blir en attraktivare kommun att föda barn i och leva i. Om vi också ska göra utbetalningar vid barnafödande får vi väl se. Inte mitt förslag det. Ja, tack för svaret och behandlingen av motionen. Det gäller att glädjas åt bifall när en sitter i opposition. Det lärde jag mig tidigt i politiken av Kristina. Jag yrkar bifall till förslag till beslut och tackar så mycket för ordet. Tack. Tack Anton. Det är Alexander Arnesson, Sverigedemokraterna. Tack ordförande. Först vill jag ju säga att det blir lite skevt. Vi svarar inte på att-satsen. I att-satsen står det ingenting om 1%-aren, vilket det gör i ekonomiska konsekvenser. I att-satsen är en ekonomisk princip vi ska fastställa, inte någon fastställd procentsats. Jag vet inte hur vi ska få igenom motionen till att börja med, men jag vill också yrka avslag. Jag tycker vi kan använda de här lagerhusen där vi har redan fullt med konst som ligger och väntar på att hängas upp. Vi kan använda oss av det och lägga pengarna till annat viktigt. Tack. Tack Alexander. Då är det Lars-Olof Gävert, Arvika-partiet, därefter Kristina Skogberg. Tack ordförande. Ja, jag får börja med att yrka avslag till motionen då. Jag tycker motionären Anton ofta har kloka synpunkter och kommer med bra förslag. Men här tycker jag han är lite snett ut då. Arvika-partiet tycker inte att det är ett genomtänkt och bra förslag. Och exakt detsamma tycker även Antons tre partikollegor i Liberalerna i Tidaholm, som alla yrkade bifall till beslutet att upphäva deras tidigare beslut för exakt samma princip som de hade antagit år 2000. Och det gjorde man då förra månaden, upphävde man det beslutet 26 februari 2024. Den här utgiftsposten ska ställas mot kärnverksamhet som skola, äldreomsorg, vård och så vidare. Vi har sett tidigare här, man har skärt ner på LSS och man har tagit bort elevassistenter i skolan. Så ska man enkelt lägga pengar på det här då. Sen har jag ställt den här frågan till cirka 20 referenspersoner som jag brukar kolla med när det är lite speciella beslut så här. Och de är inte Arvika-partister i alla fall, inte vad jag vet. En var positiv inställd till det här, de andra var negativa till förslaget. Mycket negativa till och med. De tyckte inte skattepengar skulle gå till detta. Sen kollade jag även med en riktigt duktig Arvika-konstnär. Han såg inte hur detta förslag skulle gynna lokala konstnärer, utan det blir ofta de som är duktiga på att vinna upphandlingar. Det finns då annat inom kulturen vi kan lägga pengar på som gynnar det lokala. Så Arvika-partiet tycker inte vi ska lägga pengar på detta. Om det inte visar sig att vi har jättemycket pengar över och allt fungerar perfekt inom kärnverksamheten, men det gäller tyvärr inte idag och vi ligger back i verksamheterna. Tack så mycket. Tack Lars-Olof. Då är det Kristina Skogberg, Sverigedemokraterna, därefter Ote Attermeier. Tack.
Tack för ordet, herr ordförande. Konst är bra och konst är trevligt. Det tror jag vi alla från vänster till höger på den politiska skalan är ensam. Det vi i Sverigedemokraterna däremot inte anser vara bra är att ha procentmål för konst i en kommun. Det finns bra mycket bättre saker vi kan lägga de här skattepengarna på. Och jag anser inte att det här är rätt väg att gå. Jag motsätter mig starkt den politisering av konst som det här innebär och det slöseri av skattepengar som det här medför. Så därför yrkar jag starkt avslag på den här motionen. Och vem är det som säger att konst behöver vara dyrt? Det finns bra mycket bättre sätt att smycka våra fastigheter på, våra kommunala fastigheter, än att köpa in konst för ett 1%-mål som kan bli väldigt, väldigt dyrt. Och vem bestämmer då vilken konst vi ska köpa in? Det kommer ju vara någon tjänsteman i kommunen som köper den konst som han eller hon anser vara vacker och professionell. Och vad säger att det kommer vara just lokala konstnärer? Det finns väldigt mycket billigare sätt dessutom att smycka våra kommunala fastigheter på. Det talas ofta om att göra konsten levande och inkluderande och minska avståndet mellan konsten och invånarna i kommunen. Bjud in lokala konstnärer och använd kommunala fastigheter som ett skyltfönster för deras konst och uppmärksamma dem på det sättet. Bjud in kommuninvånare som har konsten som ett intresse. Låt dem utställa sina konstverk där. Kostar förhoppningsvis väldigt, väldigt lite. Och det gynnar dem. Och minskar avståndet mellan konsten och kommuninvånarna. Bjud in skolbarn och elever. Och ställ ut verk som på biblioteket till exempel. Där vi varje år har påskbrev på väggarna. Vilket är väldigt, väldigt uppskattat. Kostar väldigt lite och ger barnen väldigt mycket. Så nu har jag ett exempel på flera olika sätt som kostar väldigt lite. Och som hade gynnat kommuninvånarna väldigt mycket. För vi som politiker har faktiskt ansvar gentemot skattebetalarna och kommuninvånarna. Vi ska förvalta skattepengarna på bästa möjliga sätt och se till att de gör bästa möjliga nytta. Och så här i spartider med hög inflation så anser jag inte att det är rätt väg att gå och göra på det här sättet. Procentmål för konst är inget som skattebetalarnas pengar ska läggas på. Tack. Tack Kristina. Sen alltså känner jag mig ändå tvungen att påpeka att det står inte att vi ska köpa konst. Det står konstnärlig gestaltning. För mig kan det mycket väl betyda snickarglädje när vi bygger en ny byggnad. Det är också gestaltning. Vi fortsätter med Ote Attermajer, Miljöpartiet, därefter Alina Koltsova. Ordförande. Konst är inte dekoration. Konst är någonting som speglar, tolkar, berikar vårt samhälle. Kvalitativ högvärdig konst förutsätter att en konstnär har en inkomst och kan ägna sig åt konsten. Om vi vill att vi har samtida konstnärer som har en inkomst och kan berika vår vardag. Och också för samtliga människor, alltså som möjliggör tillgång till konst för alla människor oavsett inkomst. Då är det jätteviktigt att det offentliga investerar i konst. Så Miljöpartiet anser att det är bra att utreda en ekonomisk princip. Vi skulle önska, alltså det var inte specificerat i motionen, men det skulle vara önskvärt att kanske gynna också lokala konstnärer. Men vi anser det är väldigt önskvärt att vi har en ekonomisk princip för införskaffning av konst. Och vi yrkar bifall till motionen. Tack Ote. Då är Alina Koltsova, Miljöpartiet. Därefter Henrik Samuelsson. Ja, ordförande. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Jag ser inte det som att motionen skulle detaljstyra konsten på något vis eftersom det är ju inte vi politiker som kommer bestämma, som kommer avgöra vad det är för konsttjänstepersonerna ska bestämma är rätt att föreslå. Jag ser inte heller det som att vi ska köpa konst så.
Bara att pengarna ska avsättas till det motionen föreslår. Jag ser det som att konsten blir tillgänglig för alla, rik som fattig. Art wants to be free, helt enkelt. Och jag ser det som att jag ser det inte som någon politisering av konst överhuvudtaget. Vad som hade varit politisering, det hade varit om exempelvis jag som politiker bestämmer att jag vill att konst ska se ut så här, all annan konst tycker jag ska förbjudas. Jag har ingen rätt att göra så, utan vad som gäller för mig som förtroendevald är armlängds avstånd. Det vill säga att åberopa konstens frihet på riktigt. Det ska inte vara att vi detaljstyr, och det är inte det som motionen avser heller. Och är det så att jag skulle ha fel, så får Anton Sjöstedt komma och rätta mig, för det är Anton som är upphovsman till motion. Tack för ordet. Tack Alina, då var det Henrik Samuelsson, Moderaterna, därefter Nils Gunnar Andersson. Ja, tack för ordet, ordförande. Jag tycker att det är viktigt att påpeka här att vad vi ska ta ställning till är att-satsen, vad som står i att-satsen. Och där står ingenting om vilken procentsats eller någonting sånt, utan det står att vi ska ta ställning till en ekonomisk princip. Och sen är det många här som har pratat om att det är frågan om inköp av konst. Det gäller konstnärlig gestaltning av vår livsmiljö. Som ordföranden sa så kan det vara betydligt mycket mer än bara konst. Det kan vara hur vi utformar våra byggnader, hur vi utformar våra parker, hur vi utformar allt möjligt i vår miljö här i livsmiljö här i Arvika. Och det är också väldigt viktigt för vårt välmående att vi har en miljö omkring oss som är tilltalande, som vi tycker om. Om vi skulle till exempel ha en miljö som såg ut som det vi pratade om förut, den brunna huset nere i hamnen, då skulle inte många av oss må så där jättebra. Så det där är väldigt viktigt. Jag tycker att det är viktigt med att fastslå någon form av princip, men det är väldigt viktigt att det finns en flexibilitet i hur mycket pengar vi lägger på det beroende på hur stora investeringsprojekten är. Om vi lägger 1% på ett projekt som kostar 1 miljon så blir det en viss summa. Lägger vi en projekt som kostar 400 miljoner så blir det en avsevärt mycket större summa. Och därför tycker jag att vi har en princip som kan vara flexibel beroende på vilka behov som finns i just det enskilda fallet. Så flexibilitet tycker jag att är viktigt. Att jag vill gärna skicka med det till de ska utforma det här sen, att det finns, att vi har en flexibilitet och inte en fast procentsats som gäller oavsett hur stor investeringen är. Jag yrkar bifall till motionen som den står, men vill alltså att man ska ha en flexibilitet i utformningen av principen. Tack! Tack Henrik, då är Nils Gunnar Andersson, Socialdemokraterna, därefter Kenneth Johannesson. Tack herr ordförande. Som gammal kulturnämndsordförande blir jag otroligt ledsen att höra den här debatten. Jag vill bara påminna om en sån här gammal statsman som sa: ge folket bröd och skådespel. Folk behöver skådespel också. Där är konst en sak som ingår i det. Och så undrar jag vad de här lagerhusen finns med vår konst. Det vet inte jag som har varit kulturnämndsordförande, men har ni dem så visa på dem så ska vi plocka fram konsten, för det finns massor med ställen som vi kan placera ute på. Det här med gestaltning tycker jag är viktigt. Jag kan ta ett exempel. Gunnar Nyberg var ju ganska snål, men han låg bakom biblioteket. Har ni tänkt på hur det ser ut utanför biblioteket? Den stensättning som är det var inte gratis, men det var viktigt för Gunnar Nyberg att det fina huset skulle också ha en fin entré. Alltså, den konstnärliga gestaltningen kostar ganska mycket tror jag, men det är uppskattat idag. Det är ett fint torg framför biblioteket, det tänker ni inte på. Men tänk på att det bara var en asfaltgrej där med en liten blomma någonstans istället. Ni vet framför musikskolan, den är ju ganska fin, och där är en stor fin, vad heter det, kruka då, ska man inte säga, där.
Ja, rabatt, men den är... Utan den så hade det också varit ganska ledsamt. Och tänker att ta bort fågelmannen från torget. Jag fattar inte hur ni kan blunda för allt det som finns i kommunen. De här två så höga stenarna ute i också... ute på eller vid hamnen eller vid, ja, som står vid lilla torget där. Alltså konsten är inte bara tavlor, även om vi hade också pengar i kulturnämnden att köpa. Vi har köpt det successivt in av våra lokala konstnärer framför allt. Så vi har en samling av de konstnärer som har funnits i Arvika, inte bara tavlor utan också prylar, saker som ni kan hitta i stadshuset, på i skolorna och lite överallt. Som folk kanske uppskattar att de faktiskt finns där. Jag uppskattar när man kommer till ett rum som är smyckat, som man känner, åh, här är det trevligt att vara, här är det positivt eller här är det utmanande. Konsten har mycket att säga oss och man tänker kanske inte på det, men tänk vad de kostar på förr i tiden, de här husen man byggde. Se på de gamla Arvika husen, vad väl utformade de är. Man hade råd när man var fattig ändå att satsa på att göra vackra hus, för det var viktigt. Jag förstår inte hur ni kan säga att konst är ointressant och de ska vara billiga. Varför ska konstnärerna svälta? Gör de bättre konst då? Det är också väldigt konstigt. Konst ska vara billigt. Ja, men vem kan då leva på det? Jag är för sagt väldigt bedrövad över det här, hur den här debatten tog vägen. Jag är väldigt hör att det är några som tycker det är positivt med det här förslaget. Jag stöder förslaget till beslut. Tack, ni ska undra. Då är det Kenneth Johansson, Socialdemokraterna, därefter Anton Sjöstedt. Ja, tack för ordet, ordförande. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag att bifalla den här motionen. Kärnverksamhet, ja, vad är det? Alltså, konstnärlig gestaltning, det är ju faktiskt en demokratisk rättighet. Den här innebär att det blir en arena för debatt. Det innebär att fler kan göra sina röster hörda. Det stärker hälsan. Det innebär alltså ett förebyggande arbete att vi stämmer i bäcken istället för i ån. Det tillför nya perspektiv, det skapar innovationskraft, det kan faktiskt också stärka konkurrenskraften och det tillför någonting unikt faktiskt. Så att det är också så här att bestämmer man en ekonomisk princip för det här med konstnärlig gestaltning, då är det ju inte heller så att det här kommer kunna sticka iväg när annat måste dras in på, utan det kommer ju bli så att man drar in även på den här delen när man måste dra in på någonting annat. Så då kommer jag även dra in på det här, för ställs det i relation till vad vi lägger på annat, så är det svångrem, så blir det svångrem även på det här området så att säga. Så att jag skulle vilja plocka in det här i det som är en viktig kärnverksamhet och som är betydelsefullt för oss medborgare, men att precis som kärnverksamheten i övrigt ibland går det att spendera lite mer på den och ibland går det att spendera lite mindre på den. I nuläget är det väl lite mindre vi kan lägga, verkar det som. Tack för ordet. Tack Kenneth, och Anton Sjöstedt, Liberalerna, därefter Ulf Jonsson. Ordförande. Jag läser mina egna krockfötter här. Man nämnde Liberalerna i Tidaholm, tror jag. Jag har inte så bra koll på dem, ska jag säga. Men i andra kommuner så driver liberaler den här typen av fråga, antingen 1%-målet eller regeln eller liknande. Även här på hemmaplan, som i Kristinehamn, där de tog fram en kulturfond, och i Sunne där man följer någon form av regel. Så det är härligt att man kan tycka olika. Det är vi vana i Liberalerna, kan jag säga. Och vad gäller styrning, politisk styrning, jag vet inte ens vart den anklagelsen kom ifrån riktigt. Både det att jag påpekar att kulturen ska vara fri. Det här handlar ju om investeringsbudget. Det är ju ingen ny politisk styrning. Det är ingen mer styrning som föreslås än den vi redan har idag. Så då får ni som var kritiska ta tag i den styrningen som redan finns. För här är ju fråga om investeringsbudget. Och jag kan påpeka att vad gäller kultur i referensgrupper så har jag också en sådan. Jag pratar med många kulturaktiva. Jag bor granne med de flesta kulturkrönikörer från Arvika Nyheter, kan jag säga. Så jag pratar med dem bland annat och responsen har varit positiv. Sverigedemokraterna säger att de motsätter sig detta väldigt starkt, men jag läste handlingarna precis innan mötet här i kommunstyrelsen, så yrkar en sverigedemokrat bifall och en annan avslag.
Så jag vet inte riktigt med tanke på att tycka lika hur eniga Sverigedemokraterna är i sitt starka motsättande av detta. Men det blir alltså debatt, men som jag har sagt i flera sammanhang kring den här kulturdebatten, jag räds inte den debatten. Så tack så jättemycket för ordet. Tack Anton, det är Ulf Jonsson, Centerpartiet, därefter Peter Söderström. Då höjer vi Peter. Så, fullmäktige och ordförande, tack för ordet. Och åskådare och åhörare på tv kanske också. Vi håller på med ett platsvarumärke och förbättring av Arvika just nu. Och en viktig punkt i det är att vi säger att Arvika är en vacker småstad. Och det beror på att Arvika bor före oss. Kostade på sig konstnärlig gestaltning när de genomförde sina byggprojekt. Och om de inte hade gjort det, då hade Arvika sett ut som en stad i före detta öststaterna med fyrkantiga lådor. Och vi bör se till att vi också bygger vidare på och lämnar en vacker stad vidare till de som kommer efter oss. Och konstnärlig gestaltning, det är en investering, det är inte en kostnad. Och det kan vara ett bidrag för att skapa ett attraktivare Arvika. Både för oss som bor här och för de som ska flytta hit. Vi ska ju bli 30 000 invånare. Så jag yrkar bifall till motionen. Tack. Tack Ulf. Då är det Peter Söderström, Socialdemokraterna, därefter Susanne Engsta. Tack så mycket ordförande. Ja, jag vill börja med att yrka bifall till motionen också. Jag önskar att det var lika eldig som Nils Gunnar var uppe, för det var liksom härligt att se engagemanget, men jag ska försöka höra mig lite mer sansad kanske. Och nyansera debatten lite. Jag förstår att det här är jätteenkelt att dra de här parallellerna såklart, men Henrik Samuelsson och Kenneth Johannesson sa ju att det är väldigt klokt, och Henrik poängterade ju att det uppdraget blir att ta fram en riktlinje för det här. Inga procentsatser i det här, men om man tittar på procentsatsen som ändå Anton har och har någon typ av räkneexempel på, så kan man ju se på att en investeringsbudget på en investering på 50 miljoner, låt oss säga att det byggs en skola för 50 miljoner, så skulle det vara 500 000 då, som det innebär. Och då ska man lägga in, om det nu blir ett konstverk, vilket det kan mycket väl vara en gestaltning som Henrik som mycket väl poängterade, men är det 50 pengar på ett konstverk, så ska man räkna in en avskrivningskostnad och gissningsvis cirka 30 år, och det ger en årskostnad på drygt 16 000 kronor. Så det är väl den siffran i så fall som ska ställas i relation gentemot driftspengar i övrig verksamhet, så inte man blandar ihop siffrorna, för det är ganska lätt att göra det i det här fallet. Så tack för ordet, jag yrkar bifall. Tack Peter, då är det Susanne Engsta, Arvika-partiet, därefter Kristina Skogberg. Tack ordförande. Ja, enig med min ordförande LO där om avslag på motionen. Det här är ju också väldigt viktigt när det handlar om pengar och i budgettider och så vidare. Vad ger det här för signal till folket? Vi kan väl alla vara överens om att vi tycker om konst. Jag kommer från en sån bakgrund med familj som är konstnär och så vidare. Det är inte främmande för mig att bo fint, då mår man bra och så vidare. Det kan man köra på. Det här är i alla fall, tycker vi, fel timing att ta det här beslutet. Själva saken är ju fin i sig. Att man ska se till att det byggs fint med snickarglädje, gestaltning och så vidare. Men att sätta en kostnad på det just nu, det kan man ju faktiskt fråga om det är rätt prioriterat. Det tycker inte vi. Vi tycker att vi vet med oss att verksamheterna, kärnverksamheterna som man säger. Men just nu kan vi ju faktiskt säga att fokusera på vård och omsorg som är kraftigt underskott till exempel. Vi behöver lägga allt krut som bara går på det. Och det är skattemedel vi har att göra med här. Och det här känns som att det blir fel signal till folket som sagt. Sen är det att konstnärer, de är inte enbart beroende av kommunala skattemedel för sin näring, för sin inkomst till exempel. Så att
Det är ju ingen plikt så på det sättet, även om det kan ju vara bra för konstnärer att ha många som köper och upphandlar så. Men det är lite grann med utseendet. Ska det vara bättre än innehållet? För det är ju där lite grann man säger att man säljer ett snyggt utseende. Men vad är det? Vad är innehållet? Hur ser det ut när man blir gammal? Hur ser skolorna ut? Hur ligger vi till med omklädningsrummen på gympasalarna? Vi har ju jättemycket vi behöver lägga pengar på som faktiskt skattemedlen ska gå till, bör prioriteras för det här. Även om det här är väldigt trevligt och allt sånt. Men det är lite grann läppstift när man har en blödande mjälte. Men tack så mycket. Tack Susanne, då är Kristina Skogberg, Sverigedemokraterna, därefter Mia Nyqvist. Tack för ordet, herr mätsordförande. Jag vill instämma med föregående talare. Jag tycker att det handlar om att det är oansvarsfullt helt enkelt att behandla skattepengarna på det här sättet i de här tiderna. Jag är inte emot konst på något sätt. Jag har själv jobbat på konstmuseum, tycker att det är supertrevligt med konst. Och det gör naturligtvis finare miljö och så, vilket är jättebra. Och självklart ska vi prioritera konst, absolut. Men att ha ett tydligt mål för hur många procent av skattepengarna ska lägga på det här, eller överhuvudtaget ha ett ekonomiskt mål för det här, så tycker jag inte att det ska vara. Att vara konstnär är ett yrke och vi har inte något ansvar gentemot att hålla konstnärer, hålla kvar dem vid deras jobb eller hålla uppe deras försörjning. Självklart ska vi hjälpa dem bäst vi kan. Men vi måste också se till skattebetalarnas bästa. Arvika kommun har tidigare, som jag förstår det, inte haft en sån här målsättning. Och i alla fall jag tycker att vi bor i en ganska vacker stad. Så det är ett bevis om något på att det går att göra en stad fin utan att ha bestämda ekonomiska mål för det här. Sen finns det faktiskt Region Värmland. Värmlands museum har en stor samling med konst som står. De har väldigt problem med hyresavtalet, vilket gör att mycket av konsten är på väg att förstöras. Det hade säkert gått att prata med dem och se om vi kan få låna konst av dem. Det är väl jättefint om det kan få synas istället för att stå och förstöras. Så lager finns det med konst. Och om ni vill göra konsten så fri och inkluderande som ni säger att ni vill göra, bjud in fler än de yrkesverksamma. Bjud in medborgarna som har konst som ett fritidsintresse. Bjud in skolklasser och så vidare som jag nämnde tidigare. Gör konsten inkluderande på riktigt. Och jag vill gärna förstå hur man på riktigt kan få så stora effekter på psykisk ohälsa genom att lägga massa pengar på att göra fasader vackrare eller så. Fråga uteliggaren på parkbänken. Kommer han eller hon må bättre av att ligga på en finare parkbänk med en finare färg? Titta på lite vackrare husvägg? Eller ska vi istället lägga pengar, skattepengar på att hjälpa den här personen? Och ta sig ur hemlöshet? Tack. Tack Kristina. Då är det Mia Nyqvist, därefter Per-Anders Gevert. Ja, ordförande. Nils Gunnar sa allt det som jag satt och tänkte, så då vill jag också passa på att yrka bifall till motionen. Tack. Tack Mia, då är det Per-Anders Gevert, Arvika partiet. Därefter är talarlistan tom, hörni. Var tom. Varsågod Per-Anders. Ja, då var det alltså 4 av 10 som hade den här, men det var 6 av 10 som inte har den här 1%-målet. Så har de 6 av 10 fel? Eller är det de 4 av 10 som har rätt? Och sen kostar det är ju skattebetalarnas pengar. Och det är ju varje förslösad skattekrona, det är ju en stöld av folket. Som Gustav Möller sa, det borde väl Socialdemokraterna här inne tänka på lite bättre kanske. Men det verkar ju inte gå in. bättre ekonomi, hur skulle det kunna bli egentligen? Det fattar jag inte. Och sen,
den här rivningen av gamla hus som har varit jättefina hus som de rev. Och är domushuset fint då, Nils Gunnar, liksom? Det är ju inte speciellt vackert enligt mig. Så jag yrkar avslag. Tack Per Anders. Då är det Anders Skogberg, Sverigedemokraterna. Därefter är talarlistan tom. Märker ni att jag desperat försöker att få dra streck snart? Mona Smedman kommer efter Anders. Ordförande, tack för ordet. När jag har suttit och lyssnat på debatten och den känns ju ganska cementerad då och vad alla här inne tänker och tycker. Min uppfattning är den att varför ska man låsa fast det vid en procentsats, just 1%? I vissa fall så skulle ju investering kanske vara 1,5% eller 0,5%. Det skiljer från fall till fall och förutsättningen för respektive byggnation skiljer sig. Det är min reflektion skulle jag vilja säga. Sen är det ganska märkligt kan jag säga upplägget på den här motionen i sig. Jag har ju tolkat tidigare som att det skulle tas en ekonomisk princip, inte en procentsats. Så har jag tolkat det. Men här har ju nog kommit upp en diskussion nu att det ska ta 1% som en lägsta investering i det här. Och det är ju väldigt, väldigt spännande kan jag säga. För man brukar ju tala om en översta gräns för investeringen. Men här kan man ju investera i 100% eller 200% till och med. Det finns ingen övre gräns överhuvudtaget som diskuteras här. Utan här är det bara en lägsta gräns på 1%. Det tycker jag är väldigt, väldigt märkligt. Att ge fritt spelrum uppåt men låsa sig fast neråt. Nej, jag yrkar avslag på den här motionen. Den är felaktig. Tack, hej. Tack Anders, och innan jag släpper upp Mona då, så ska jag åtminstone svara dig Anders på att du har tolkat förslaget till svar alldeles rätt. För att satsen i motionen är att vi ska fastställa en ekonomisk princip. Och det är det motionens, att bifallet till motion avser, ingen procentsats. Sen att det finns ledamöter som vill hävda att det är en 1% vi beslutar om. Det styr inte jag över, men... Jajamän. Mona Smedman, Centerpartiet. Tack ordförande. Jag skulle precis inleda med att säga att om man tittar på attsatsen så är det att Anton vill att det ska tas fram en ekonomisk princip. Och det klargjorde ju du ordförande är nu så bra. Sen vill jag säga att Henrik Samuelsson, jag satt och nickade när du pratade. Jag håller med dig fullständigt i det som du sa. Och så tänker jag att om det nu inte är något viktigt med en konstnärlig utsmyckning eller konstnärlig gestaltning, då kan vi ju, som Ulf var inne på, då kan vi bygga små grå lador till all våran verksamhet. Vi kan sluta och plantera blommor i rabatter och vi kan släcka alla ljus som inte har ett funktionellt syfte. Och sen så det här med dagens konst. Vi pratar ju här också om de här fantastiska byggnaderna som finns. Jag befinner mig ju i Gamla stan in emellanåt lite mer ofta här nu. Och alltså om man går och tittar på de fastigheterna där. Alltså vilka fasader det finns. Det är ju magiskt. Och jag tänker att det här, det är ju faktiskt morgondagens kulturarv som vi också är med och skapar nu. Och det är det som skapar våran identitet, våran samhörighet. Och sen så, vad blir det bättre utav det här då? Ja, men vet ni vad? Det finns forskning. Det finns forskning som visar att konst kan ha en positiv inverkan på stress. Och det kan också fungera ångestdämpande. Så ja, minsann. Och ha en landskapsmålning inne på en operationssal. Eller vad säger den? Inte operation. För där ligger den väl och söver, antar jag. Men, men i alla fall där du ligger sen, alltså i en sal.
så kan det visa sig att det är bra. Att det kan minska behovet av smärtlindring och att utskrivning då kan ske snabbare. Och det är ju en ekonomisk vinst förutom att det också är en mänsklig vinst. Så jag yrkar bifall till motionen och tar fram en ekonomisk princip. Tack! Tack Mona! Då Alexander Arnesson, Sverigedemokraterna. Sen har jag Nils Gunnar och sen tänker jag ställa frågan om vi kan få dra ett streck i denna debatt. Gör vi så? Snabb frågan till ordförande, tack för ordet. Bedömningen som står i underlaget så står det att vidare bedömer kommunledningsstaben baserat på hur andra kommuner och regioner arbetar att 1% är en rimlig nivå. Och så under ekonomiska konsekvenser. Investeringsbudgeten utökas med 1%. Det finns ju med i beslutet, anser jag då, eller har jag fel? Tack! Kort svar, ett beslut, vi svarar inte på vad förvaltningen har bedömt. Vi svarar på att-satsen i motionen så som den är formulerad. Sen kommer en sådan ekonomisk princip tillbaka till politiken för att fastställa. Då har vi alla chanser att påverka en eventuellt satt procentsats. Därom vet vi icke. Då, Nils Gunnar, ska vi få avsluta denna debatt. Tack herr ordförande. Jag ska försöka hålla mig lite lugnare. Jag håller med om att Kenneth och tack Henrik. Hade kanske lite djupa motiveringar för sitt, och det ställer jag helt hopp på. Men jag kunde inte låta bli att tänka på uteliggaren. Det är inte säkert att uteliggaren utan själv är konstnär. Det har funnits sådana i Arvika faktiskt. Och jag skulle tänka mig att uteliggaren tycker kanske att det är trevligt att Eli står där som skulptur. Så man kan gå och prata med henne eller stå där och hänga om man känner sig snurrig i huvudet. Det är inte för att man är uteliggare så är det inte säkert utan man kan uppskatta konsten. Jag tycker det är lite generaliserande. Det jag hakar uppen på, att satsa på konst är förslösade pengar. Det är förslösade pengar. Hur kan man säga så? Och då tycker ni att ni räddar folks pengar genom att säga det. Jag tycker man förstör folks möjligheter att få uppleva en bättre värld när man säger på det sättet. Och jag kan inte låta bli att flika upp på det här med, vad heter det, Domushuset. Nej, jag kanske hade gjort något, för jag har försökt stoppa rivning av hus i Arvika faktiskt, men inte lyckats. Men där var en hög stenmur. Och ett enplanshus av trä, flera trappor upp, och där var det apotek. Mitt i stan. Jag kan förstå stadsplanerarna att de tycker att den tomten kunde användas mer. Även om huset var speciellt, och kanske, men mitt i stan. Sen att det blev ett domushus, det var den tidens sätt att bygga. Och kanske en del av de där husen faktiskt idag är åtråvärda. Därför att man vill inte riva dem i alla stadser. Domushuset kanske man kan leva med. Det är en annan sak. Men så är tiden. Man bygger sin stad. Det var meningen att man skulle riva hela gamla stan. Det blev stoppat. Men däremot rev man hela 1700-tal Stockholm och byggde höghusen där på Hötorget. Så där förlorade man hela 1700-tal Stockholm. Det gjorde inte Köpenhamn till exempel. Och det kan ni uppleva en helt annan stad. Tack. Tack Nils Gunnar. Och i och med att fullmäktige beslutar om streck i debatten så är ju talarlistan glädjande nog tom. Fullmäktige är redo att gå till beslut. Då har vi två förslag till beslut. Bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut som då har yrkats av Anton Sjöstedt, Ote Attermeier, Alina Koltsova, Henrik Samuelsson, Nils Gunnar Andersson, Kenneth Johannesson, Ulf Jonsson, Peter Söderström och Mia Nyqvist. Avslag på motionen som har yrkats av Alexander Arnesson, Lars-Olof Jävert, Kristina Skogberg, Susanne Engsta, Per-Anders Jävert och Anders Skogberg. Sorry, glömde bort Mona Smedman som yrkade bifall till kommunstyrelsens förslag. Förslagen rätt uppfattade? Jag tänker att ställa dem mot varandra och vi gör väl som vi brukar åtminstone inledningsvis. De som då
yrkar i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Ni säger ja nu. Ja. Ni som yrkar i enlighet med Alexander Arnessons med fleras avslagsyrkande säger ja nu. Ja. Och jag finner då att fullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Votering är begärd. Kan vi göra den medelst handuppräckning? Ja. Gör vi så. De som då stöttar kommunstyrelsens förslag, ni räcker upp handen nu. Och ni som då yrkar avslagsyrkandet, ni räcker upp handen nu. Jag finner att jag hörde ganska rätt första gången. Ni kan ta ner. Fullmäktige har således beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Upp med en tass, ni som vill reservera er. Ni kan ta ner. Nu höll det här på lite längre än jag hade tänkt mig i min tidsplanering, så vi får ta lite ajournering nu fram till 20:30.
Känner sig fullmäktige redo att återuppta möte? Ja. Ärende 5. Så långt har vi kommit. Motion med ändrat taxan för att ta del av allmänna handlingar i digitalt format från Lars-Olof Gävert, Arvika-partiet. Förslaget till beslut är att kommunfullmäktige beslutar att revidera taxa för kopiering av allmän handling i enlighet med upprättat förslag. Motionens första att-sats är bifallen och motionens andra att-sats anses därmed besvarad. Jag lämnar ordet fritt. Lars-Olof Gävert, Arvika-partiet. Därefter Alina Koltsova. Tack ordförande. Ja, debatten om det här blir väl inte lika eldig kanske som den tidigare, eller så lång. Vi i Arvika-partiet är väldigt nöjda och uppskattar det som står i bland annat tjänsteskrivelsen. Det är mycket bra. Det här ger en ökad transparens och öppenhet, vilket är helt rätt. Så bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack! Tack Lars-Olof. Du är Alina Koltsova, Miljöpartiet. Ja, tack. Ordförande, ursäkta. Är det någon som har glömt sin penna? Ja. Ja. Det var inte ett inlägg i debatten. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Faktum är att den här motionen tar upp något väldigt viktigt, det vill säga allmänhetens rätt att ta del av offentliga handlingar. Att taxan för utlämnande av skriftliga allmänna handlingar är mer än vad som motsvarar kostnaden för den faktiska hanteringen är inget unikum. Många svenska kommuner tampas faktiskt med detta, och det är något som man inom min yrkesvärld, det vill säga inom arkivariesektorn, ser på något oroligt. Vi ska komma ihåg att vi faktiskt bor i landet med den äldsta tryckfriheten i världen. När en av våra grundlagar, tryckfrihetsförordningen, antogs år 1766, så blev Sverige första landet i världen att anta en lag som reglerade rätten till det fria ordet. Och vad har tryckfrihetsförordningen med det här att göra? Jo, svaret är allmänna handlingar och dess offentlighet. Vi kan börja med att titta på andra kapitlet i tryckfrihetsförordningen, första paragrafen jag citerar. Till främjande av ett fritt meningsutbyte, en fri och allsidig upplysning och ett fritt konstnärligt skapande ska var och en ha rätt att ta del av allmänna handlingar, slutcitat. Alltså såväl kultur som bildning avhängigt av allmänhetens rätt att ta del av allmänna handlingar. Och vad är en allmän handling för något? Svaret finner vi i fjärde paragrafen. Första meningen, jag citerar: en handling är allmän om den förvaras hos en myndighet och enligt 9 eller 10 paragrafen är att anses som inkommen till eller upprättat hos en myndighet, slutcitat. Och därmed kan vi utesluta alla handlingar som är mer eller mindre omfattade av sekretess, eftersom sekretessen är till för att skydda de som handlingarna berör. Och vad säger då tryckfrihetsförordningen om att lämna ut en allmän handling på begäran? Svaret finns i samma kapitel, men i paragraf 15, jag tar bara första meningen, citat. Den som begär ut en allmän handling som får lämnas ut ska genast eller så snart det är möjligt och utan avgift få ta del av handlingen på stället på ett sådant vis att den kan läsas eller avlyssnas eller uppfattas på annan sätt. Att då, som kommunstyrelsen förslår, bifalla första att-satsen i motion och besvara den andra att-satsen, det är ganska logiskt. Det är så man på bästa möjliga sätt kan tillskansa möjligheten för allmänheten att ta del av offentliga allmänna handlingar utan att administrationen ska få onödiga arbetsbelastningar. Offentlighetsprincipen är någonting som vi alla ska värna om, ty det är en av grundstommarna till demokratin i Sverige. Tusen tack för ordet. Tack Alina. Då är Anders Skogberg, Sverigedemokraterna, därefter Peter Söderström. Ordförande, jag gör nog inte lika fylligt svar som föregående talare, men jag noterar att vi i grunden den här gången har samma åsikt då. Så jag yrkar bifall till den här förslag från kommunstyrelsen till beslut. Tack Anders, föredömligt kort. Peter Söderström, Socialdemokraterna. Tack, kom inte heller. De var lika utfyllig. Alina, det var ett fantastiskt inlägg för övrigt. Tack för det.
Nej, äras den som äras bör. I det här fallet i återremissen som kommunfullmäktige skickade iväg så var Marcus Wik faktiskt, han fick gå hem. Men han har gjort ett fantastiskt detektivarbete här och tittat på den här avgiftsförordningen som inte blev av egentligen. Utan den revideringen som var på väg, den försvann någonstans. Så i det här fallet så är det här ett helt rimligt svar tycker jag. Jag ska väl noteras också att kommunen har ingen skyldighet att trycka upp digitala handlingar i enlighet med det förslaget som ligger. Men det är väl ändå en bra service tänker jag kunna erbjuda det. Men då är det ju en liten kostnad kopplad till det då. Så att jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag i det här fallet. Tack! Tack Peter. Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna. Ja, tack ordförande. Jag ska också hålla mig kort. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och jag är ju väldigt glad att vi har det verktyget att vi kan skicka på återremiss. För det var det som Henrik från Moderaterna gjorde. Så att vi fick en ny titt på det här. Och tack vare Marcus som du sa kan få komma dit vi är idag. Så det är bra. Tack. Tack Kristina. Talarlistan är tom. Fullmäktige redo att gå till beslut. Ja. Finns endast ett förslag till beslut. Kan vi följa det? Ja. Gör vi så. Ärende 6. Motion om årlig inhämtning av utdrag ur belastnings- och misstankeregistret från Håkan Persson och Alexander Arnesson, Sverigedemokraterna. Förslaget till beslut är att fullmäktige avslår motionen. Jag lämnar ordet fritt. Henrik Samuelsson, Moderaterna, varsågod. Ordförande, tack för ordet. Jag, Moderaterna, yrkar återremiss på motionen för komplettering av underlaget med 1. Att begära yttrande av integritetsskyddsmyndigheten enligt vad som kommer lite längre ner. 2. Att klargöra hur yttrandet från JO om situationen i Södertälje har relevans för ställningstagandet avseende denna motion. 3. Att redogöra för i vilka lagrum stöd finns för att det skulle strida mot lagen att efterfråga utdrag i belastningsregistret för personal som arbetar med eller i sin yrkesroll kommer i kontakt med barn. Jag har inte kunnat finna i åberopade lagrum eller förarbeten att det skulle strida mot lagen att begära registerutdrag för samtliga anställda som arbetar med eller i sin yrkesroll kommer i kontakt med barn. Men däremot så står det att intresset av att efterfråga utdrag i belastningsregistret måste väga tyngre än den personliga integriteten. Av den anledningen bör integritetsskyddsmyndigheten tillfrågas vilka kriterier som ska uppfyllas för att man ska anse att intresset av att efterfråga registerutdrag väger tyngre än den personliga integriteten. Södertäljes begäran via ett externt bolag om registerutdrag omfattade alla anställda i Södertälje kommun, alltså inte enbart de som arbetar med eller kommer i kontakt med barn. Varför yttrandet från JO enligt min uppfattning inte är tillämpligt på föreliggande motion. Tack för ordet. Tack Henrik, då är det Alexander Arnesson, Sverigedemokraterna. Tack ordförande. Jag fick se Hennings yrkande här förut och jag tycker det är jättebra och jag yrkar jättegärna på en återremiss till detta. Det är en viktig fråga. Var det så sent som idag så runt 12-tiden här, dömd gängkriminell fick jobb på skola. Nu är det ju så att de här registren som vi kollar i skolan ser man endast sexualbrott och våldsbrott. Men mannen som ingår i ett av Stockholms mest kriminella nätverk och har tydliga kopplingar till organiserad brottslighet fick anställning som vikarie på skolan. Rektorn på skolan beskriver det hela som olämpligt. Så det är ganska viktiga frågor. Så det är jättebra om vi skulle kunna ta en närmare titt på detta. Tack! Tack Alexander. Då är det Håkan Persson, Sverigedemokraterna. Därefter Alexander Molander Broström. Yeah.
Tack ordförande. Ni får inte glömma bort att trycka på den här. Där. Ja, som sagt. Tack ordförande. Jag yrkar också bifall till återremissen, kan man säga så. Men så vill jag samtidigt berätta någonting väldigt intressant för i samband med det här. För det är så här att jag och Alexander finner den här frågan enormt intressant. Så idag är det så här att vi har en väldigt speciell gäst här. Vi har nämligen Sverigedemokraternas distriktsordförande Mikael Strandman här. Kan du vinka lite Mikael så de ser dig? Mikael är en mycket erfaren parlamentariker och tidigare riksdagsman. Och han har lovat mig och Alexander att han ska ta med sig den här frågan till sina kontakter inom civilutskottet för att få eventuellt en lagändring till stånd. Så vi släpper inte taget. Vi ska hjälpa er unga. Tack. Och Håkan, då är det Alexander Molander Broström, Moderaterna, därefter Håkan Axelsson. Tack ordförande. När vi ska ha den här motionen som, och hantera den, så är det viktigt att vi följer att-satsen. Och efter underlag vi har fått så tycker jag att det stämmer inte riktigt överens med vad att-satsen vill. Att-satsen vill att vi ska undersöka rutiner eller rutiner för att hur man ska kunna begära ut registerutdrag. Underlaget har också hänvisat till JO:s kritik mot Södertäljes kommun. Jag tycker inte att det är, jag tycker det är väldigt vilseledande hur man väljer att hänvisa till det kritiken som JO har gett, då som det är kritik mot en kommun som har valt att köpa en tjänst av ett privat bolag att spionera på sina anställda. Jag yrkar på återremiss. Borde väl inte säga så mycket mer än så. Tack Alexander. Då är det Håkan Axelsson, Moderaterna. Därefter Henrik Axelsson. Och jag yrkar också på återremiss. Och givetvis så står det står ju dessutom så här att uppdrag att utreda tillvägagångssätt och rutiner, och det kommer jag tillbaks då. Jag tycker, jag håller med då, att underlag är inte relevant, och vilseledande var väl ett bra begrepp då när man tar med ett underlag som inte är det är frågan om. När man använder ord som bryter mot lagen, kanske man inte gör det i underlagen, men vi antyder väldigt att man bryter mot lagen i sådana tveksamma saker, så brukar jag säga så här, nej, det är domstol som avgör så småningom, kan avgöra om man bryter mot lagen, så ska man passa sig. För jag vill lyfta fram dock en sak, va? Kontra det här med rutiner. Jag jobbar ju själv på en myndighet där man kanske gör en och annan sån här kontroll, va? Och går man upp i nivåer, om man då har sånt på myndigheten, nu är det säkerhetsskyddslagstiftning då finns ju möjligheten till samtycke. Att man har en dialog om på vilket sätt man kan ta in det här. Va? Och det är klart att då får man anpassa yrken efter det. Jag tror att bör man diskutera i rutinen samtycke, så tror jag nog att väldigt många av de som jobbar skulle tycka att det är helt okej. Okay. Tack! Tack Håkan, då är det Henrik Axelsson, Socialdemokraterna. Ja, ordförande. Elevernas trygghet och säkerhet är naturligtvis det allra viktigaste. Och jag tycker det är väldigt olyckligt om vi skulle gå till beslut och ha felaktiga underlag. Och därför tycker jag att det är lika bra att vi återremitterar för ytterligare beredning. Och då kanske det är så att det är kommunledningsutskottet och personal
avdelningen som ska titta på och bereda ärendet. Men jag yrkar på återremiss. Tack för ordet. Tack Henrik, talarlistan är tom. Lars-Olof Gävert, Arvika partiet vill också gå upp och säga återremiss, misstänker jag. Svar ja, tack. Jonsson, Centerpartiet. Så, tack för ordet. Och jag har hela tiden tyckt att det här förslaget har en god intention och man ska skydda barn och gamla, men lagar och sånt ska man också följa. Men när jag blir osäkra på det nu så tycker jag att det är utmärkt att vi går för en återremiss. Tack. Tack Ulf, talarlistan är tom. Fullmäktige är redo till beslut. Finns då ett yrkande om att vi ska avslå motionen förstås ifrån kommunstyrelsen. Och så finns det ett yrkande om återremiss. Då får vi göra som så att de som då tycker att frågan ska avgöras idag, där vi säger beslut enligt förslaget från kommunstyrelsen, ni säger ja nu. De som anser att vi ska återremittera frågan säger ja nu. Ja. Det är nu jag ska vara så här ordförande korrekt och säga att jag hör att ni har fått beslut i enlighet med kommunstyrelsen. Men det tänker jag inte göra, utan vi återremitterar denna fråga. Annars ingår det i ordförandeinstruktionen att alltid höra förslaget från kommunstyrelsen, vet ni. Ärende 7, motion om konkurrensutsättning av särskilt boende med nya attsatser från Kristina Bengtsson Nilsson och Henrik Samuelsson, Moderaterna, och förslaget till beslut är att fullmäktige beslutar att avslå motionen. Och jag lämnar ordet fritt. Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna, varsågod. Ja, tack ordförande. Ja, detta är ju inte första gången vi har en sån motion uppe, och det här handlar ju väldigt mycket om de ideologiska grunderna naturligtvis. Och konkurrensutsätta kommunal verksamhet där det är möjligt, det är väldigt rätt, anser vi. Och det handlar ju inte bara om att det ska vara ett privat företag. Det handlar ju om att vi ska faktiskt höja kvaliteten. Och vi ger större möjligheter för de anställda att välja arbetsgivare. Vi får också medborgare som har möjligheten att välja vart de vill ha sin vård. Det är väldigt tråkigt när vi år efter år inte kan få gehör för den här frågan. Och jag är extra ledsen för att Centerpartiet som tidigare har stått för det här nu har ändrat åsikt. Men jag yrkar bifall till motionen. Fortsatt. Tack. Tack Kristina. Det är Mona Smedman, Centerpartiet. Därefter Katarina Leverström. Är du så lång? Tack för ordet ordförande. Efter valet 2022 så valde vi att gå in i ett samarbete med S, V och MP för att skapa en stabil majoritet i den här kommunen. I ett samarbete då handlar det om att ge och det handlar om att ta. Så efter moget övervägande så har Centerpartiet valt att inte driva frågan om konkurrensutsättande av drift, byggande, som också står i attsatsen. Det gör vi redan, så det är inga problem. Men just konkurrensutsättning av drift kommer inte vi att driva just nu. Tack! Tack Mona. Det är Katarina Leverström, Kristdemokraterna. Därefter Lars-Olof Gävert. Jag höjer nivån. Tack ordförande. Jag vill yrka bifall till motionen. Jag anser att det är angeläget att konkurrensutsätta byggnation och drift av ett nytt särskilt boende. Kön till särskilt boende är oansvarigt lång. Och kommunen klarar inte av
och klarar inte av denna utmaning på egen hand. Konkurrens är en förutsättning för nytänkande. Vi behöver på alla sätt komma till rätta med detta problem. Det är ovärdigt att i livsloppets sista fas inte få den hjälp och trygghet som man behöver. Tack. Tack Katarina. Lars-Olof Gävert, Arvika partiet, är efter Håkan Axelsson. Ja, tack ordförande. Jag vill bara yrka bifall till motionen. Tack. Tack Lars-Olof. Håkan Axelsson, Moderaterna, därefter Anton Sjöstedt. Jag yrkar bifall till motionen då, och jag är ju för valfrihet och jag ser fram emot när jag blir äldre att kunna få välja vem som driver det vårdhem som jag säkert kommer att behövas. Men jag vill också lägga till då, jag brukar lyfta fram att konkurrens, det har alltid visat sig bättre än monopol. Och jag är ju uppväxt som många av oss kanske är också under Väst- och Östeuropa. Och Östeuropa lyckades aldrig i några frågor slå marknadsmässighet. Och då fick man både billigare och bättre verksamhet. Och jag har väldigt svårt att förstå att man då håller så benhårt fast vid den här saken, oavsett om man är centerpartist eller socialdemokrat. Titta på de övriga europeiska länderna, oavsett om det är socialistiska styren, kristdemokratiska styren eller vad det nu än är, så är det väldigt stor del av äldreomsorgen som drivs i privat regi. Tack! Tack Håkan, då är det Anton Sjöstedt, Liberalerna, därefter Håkan Persson. Ordförande. Ja, vi behöver fler platser till både LSS och särskilt boende. Det hörde vi ju vår omsorgsordförande säga förut under de enkla frågorna. Så det här känns egentligen som att det borde vara en del av lösningen. Så jag yrkar bifall till motionen. Och Mona pratade också om det med majoriteten, att Centerpartiet gick in i en majoritet. Och om att det innebär ett givande och ett tagande. Okej? Okay? Centerpartiet, ni har släppt Glava glasbruk, ni har släppt Ingen strand och nu har ni släppt det här. Vad har Centerpartiet fått egentligen i den här majoriteten? Förutom ordförandeposter i olika utskott. Var är den liberala, borgerliga politik ni utlovade efter valet som ni sa att ni skulle få igenom i den här majoriteten? Tack! Tack Anton! Håkan Per. Replik begärd av Mona Smedman som kände sig definitivt apostroferad. Ja, lite hyfsat. Jag tänker att det är inte så många fler än jag som heter Mona här inne och som pratar sådär. Ett, Glava glasbruk är inte avgjord. Två, Ingen strand är en del i en helhet. Tack! Tack Mona, replikskiftet avslutat. Och då Håkan Persson, Sverigedemokraterna, därefter Peter Söderström. Tack ordförande. Detta var så roligt jag var tvungen att gå upp igen. Vi kan ju inte anklagas för att vara vänster. Men vi tycker likväl inte att den kan konkurrensutsätta kärnverksamhet. För det innebär att den utsätter verksamheten för så många risker som kommersiella intressen kan betyda. Det finns ett stort antal exempel på kommuner som har fastnat i avtal som kostar skjorta, för att uttrycka sig lite slarvigt. Men nej, vi tror inte på att kommersialisera den biten utav kärnverksamhet som vi är så beroende av. Så ja, nej, vi skrotar det här, tycker jag. Allt i kommunstyrelsen, Håkan. Det kan ju uttrycket som också.
Då tackar vi Håkan, så är det Peter Söderström, Socialdemokraterna, därefter Kenneth Johannesson. Tack, Håkan Persson. Jag håller med föregående talare. Nej, men vi från majoriteten tror inte heller på att vi ska sälja ut vår gemensamma välfärd enligt med det här. Det är klart att Kristina har en poäng och säger att det är en ideologisk fråga, för det är det ju. Det är ju bara att konstatera, och frågan har varit uppe förut och vi har debatterat den förut. Och den kommer säkert att komma upp igen och vi kommer att debattera den igen. Vi kan väl dra en liknelse runt det här egentligen, att vart kapitalet går in är ju där marknaden är som starkast. Så kommer det externa aktörer, så blir det ju i tätorterna. Och då vet vi vad som händer med landsbygden, för kapitalet är inte lika attraktivt där och marknaden sviker. Så därför så lämnas det åt sitt öde. Det är ju anmärkningsvärt att Arvika-partiet, som ändå säger sig vara ett landsbygdsparti, går upp och yrkar bifall till en sådan motion, det måste jag ju säga. Det var någon som sa förut att varje förslösad skattekrona är en stöld från medborgarna, men att låta det gå till vinstdrivande koncerner är tydligen helt okej i Arvika-partiets sinnesvärld. När vi byggde ut fibernätet så gjorde vi som så här, lyckligtvis så fick vi möjligheten som Arvika kommunnät och ta del där marknaden var som starkast, det vill säga tätorten där flesta anslutningar fanns. Vilket gjorde att man på så sätt kunde ha ett solidariskt enhetspris för hela kommunen. Och det är, man kan dra en liknelse, även om jag är medveten om att den haltar en aning. Men det är en liknelse att göra att kommunen behöver ha rådighet över sin kärnverksamhet. Precis som Håkan Persson mycket riktigt säger. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack! Tack Peter! Då är det Kenneth Johannesson, Socialdemokraterna. Därefter Henrik Samuelsson. Okej då, jag såg inte att du vinkade bara. Repliker begärd av Kristina Bengtsson Nilsson. Tack ordförande. Ja, som sagt, det här handlar ju inte om att vi ska sälja ut all kommunal verksamhet. Jag sa väldigt tydligt förut att det var del av oss, att man kan titta på de delar som är möjliga att göra det med. Och det här handlar ju som sagt framförallt om valfrihet. Och det är för våra medborgare, inte för oss politiker i första hand. Och det är väldigt många fler än vi som sitter här inne som tycker så. Så att det här är ju för Arvikas bästa som vi ser det här förslaget. Så vi kommer nog att fortsätta jobba för det här. Sen får ju väljarna avgöra om det är så att de vill ha den här möjligheten. Då får de ju ta det 2026. Tack! Tack Kristina. Då återgår vi till talarlistan. Henrik sa... Nej, Kenneth Johannesson, Socialdemokraterna. Sa inte Susanne Engstad, då är du inte apostroferad. Det är inga partiapostroferingar. Kenneth Johannesson, Socialdemokraterna, varsågod. Därefter Henrik Samuelsson. Tack för ordet, ordförande. Ja, den största utvärdering som överhuvudtaget har gjorts kring konkurrensutsättning av välfärdstjänster genomfördes av Studieförbundet Näringsliv och Samhälle. Och de kunde inte se att det fanns kvalitets- eller effektivitetsvinster som gick att se. Bland annat för att man kunde manipulera kvalitetsmåtten och att de var väldigt svåra att utvärdera. Om alltså pengar från skattebetalare ska få gå till vinst och inte bara till vård, ja då skulle det kunna funka om det hade varit så att man kunde visa på att det här med best practice hade lett fram till att man hade fått en kvalitetsutveckling och så vidare. Men det har alltså inte kunnat påvisats att det görs. Och då måste man ju ställa sig frågan, okej, kan det finnas andra fördelar med det här då? Ja, då brukar ofta säga, man brukar ändå försöka trycka på det här med konkurrenskraften och innovationer. Men det kan faktiskt vara precis tvärtom. Det kan vara så att vi har en förlorad innovationspotential om vi får en fragmentiserad vård där vi inte kan exempelvis bedriva forskning, utveckling med nya vårdmetoder och teknologier. Därför vi får inte åtkomst till alla delarna. För den enskilde kan det också bli svårt att navigera i en sammanhållen vård när vissa delar inte är skyddade utav samma demokratiska insyn och möjlighet att ha ett tydligt flöde mellan de olika vårdnivåerna till exempel. Det är ganska mycket byråkrati och administration när man ska avgöra hur det här ska få gå till med olika typer av regleringar som behöver till. När det gäller att skapa standarder, liksom fungerande, effektiva standarder kontra en ganska heterogen vårdmiljö, så kan det bli ganska problematiskt. Och sen så har vi det här med en långsiktig hållbarhet.
och vilken samhällsnytta det faktiskt blir när pengar från skattekollektivet alltså ska kunna gå till vinster på det sättet. Så att det kan också innebära en ojämlik tillgång till vårdboenden om det är lönsamheten som blir styrande. Då kanske det är lönsamt att ha vårdboenden på vissa ställen men inte på andra ställen. Och att det kan också vara en skillnad mellan långsiktighet och kortsiktighet. Alltså det här med hälsotrender, demografi och så vidare. Hur mycket av sånt bryr man sig om när man har kanske ett kortsiktigt krav på snabba vinster och liknande. Så att det finns många bekymmer och frågetecken kring det här med konkurrensutsättningen. Tack så mycket. Tack Kenneth, då är Henrik Samuelsson, Moderaterna, därefter Ota Attermeier. Ja. Tack ordförande. Vad vi säger i motionen är att vi vill att det ska konkurrensutsättas byggande och drift av ett nytt särskilt boende. Det innebär inte, vi säger inte att det ska privatiseras, utan vi säger att det ska konkurrensutsättas. Och det betyder att även kommunen är helt fri att lämna anbud. Precis som alla andra som är intresserade av att bygga och driva ett äldreboende, ett särskilt boende. I och med det så kan man väl säga att om kommunen nu visar sig vara den som är effektivast och som har bästa anbudet så vinner de naturligtvis. Och då har ju det hela landat där majoriteten S, ja, möjligen Centerpartiet som har pausat frågan nu då, vill. Men det kan ju också hända att privat företag lägger ett bättre anbud och då blir de som vinner. Det är ju så. Nu tappade jag bort lappen där. Men i alla fall, vårdföretagarna har låtit SIFO, fast det heter någonting annat nu som jag inte kommer ihåg, göra en alldeles färsk opinionsundersökning om vad våra äldre, de som kommer i fråga när det gäller särskilt boende, de som är över 80 eller nej, de som är över 85 år gamla. Och där är det 9 av 10 som vill ha valfrihet att välja mellan kommunala eller privat drivna särskilda boenden. Och det gäller, när man tittar i den undersökningen, så gäller det samtliga partier. Ja, jag är lite osäker på Vänsterpartiet, men jag har sympatiserat Vänsterpartiet. Men i övrigt så är det även S-sympatisörer har en majoritet för att vilja ha valfrihet när det gäller särskilt boende och hemtjänst som undersökningen omfattar. Nu ska vi se, ja. Det räcker. Den undersökningen finns på vårdföretagarnas hemsida. Så det kan ni titta på. Så jag yrkar alltså bifall till motionen. Tack. Tack Henrik. Då är det Ota Attermeier, Miljöpartiet. Därefter Margareta von Backenfeld. Ordförande. Vi anser att det finns den stora skillnaden att det offentliga bedriver vård som genererar en kostnad och det privata genererar vinst med vården som då har en liten annan målsättning. Och vi ser ju såklart också ett jättestort behov av att utveckla vård och omsorg, men tror att det är viktigt för både medarbetare och de äldre att det är kvar i kommunal regi. Vi tror att det är mycket svårare att få insyn i privat äldreomsorg och därför ökar vi på kommunstyrelsens förslag. Tack Ote. Det är Margareta von Backenfeld, Socialdemokraterna, därefter Susanne Engstad. Ordförande, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och vad jag förstår så finns det inget hinder idag för den som är intresserad att driva ett boende. Utan det är fritt fram.
Eller hur? Tack. Tack Margareta. Då är Susanne Engsta, Arvika-partiet. Därefter Håkan Axelsson. Tack ordförande. Ja, då ska vi se då vad vi har med. Ja, bifall till motionen för det första. Sen är det så att konkurrens eller valfrihet, hur man nu vill orda det, är ju ingenting som är farligt, som jag tycker det anser att man målar upp det som, att man inte skulle ha insyn, att det skulle tas ut vinst bara, och liksom man verkar vara lite rädd för det här. Och saken är ju den att det är ju upp till anhöriga och familjer till en vårdtagare som vill ha plats på ett visst boende att göra upp det sinsemellan. Kommunen kanske inte behöver ha insyn i precis allting som sker heller. Så att det är ju det här med att man håller så här, som någon sa här, att man håller så stenhårt på det här, och att det ska vara så en stark ideologisk övertygelse åt det ena eller andra hållet. Det finns ju jättemånga kommuner som har blandat äldrevård på det här sättet, och någonting som man kan ju inte styra om vart någon skulle bygga, om det skulle vara i landsbygden eller i tätorten. Det kan man ju inte styra över. Men vad vi har sett när man har jämfört olika äldreboenden är ju att ofta så går de så pass bra, en del äldreboenden i privat regi, att de kan ta ut vinst. Och kommunala äldreboenden kanske väldigt ofta går minus, och hemtjänst går minus. Det ligger ju faktiskt någon poäng i det, och att man kan titta på en sån sak, hur det kommer sig. Så att man behöver nog kanske inte vara rädd att det ska tas ut vinst och inte liksom det har skötts lagstadgat på ett äldreboende, även om det är privat regi så. Så det är lite synd att man inte vågar öppna upp för det här. Och se till att det finns mark tillgänglig ifall det skulle vara så att någon kom och sa här skulle vi vilja bygga eller så där, till exempel. Om det är nu det som behöver till för att underlätta. För som sagt, vi ligger så pass kort på boendeplatser som det är idag. Så att vi mäktar ju inte med. Så att det här är någonting som vi behöver skynda med. Tack. Tack Susanne. Håkan strök sig. Då är det Nils Gunnar Andersson, Socialdemokraterna, därefter Maria Rönnell. Jag tackar ordförande. Vi har inte så dåligt med exempel på ganska misslyckade privatiseringar. Ni kan ta tågen, ni kan ta elen, ni kan ta skolan, som nu sist kommer resultat hur de stora koncernerna har de egentligen de sämsta resultaten jämfört med de kommunala skolorna. Och ni vet att chefen för Handelshögskolan, han stoppade antagningen från vissa skolor därför att de fick glädjebetyg och inga betyg som motsvarade deras kunskapsnivå som vi krävde. Så det är inte alltid lyckat med privatisering, och den här privatiseringen kräver också kommunala pengar. Det är inte så att de privatiserar utan att vi ska vara med och betala. Och då ska vi också kontrollera, och då ska vi veta att vi kan kontrollera också. Det här att de tar ju alltid de bästa bitarna som Peter påverkade. Det är klart att man gör som privat företag. Det gör man i Glasskogen också, tyvärr. Man betalar 80 spänn och sen så tar man resten av inkomsterna själv. Och vi har svårt att kräva dem också, för vi kan inte ha koll på dem. Det är ju självklart, va, att man gör så som ett företag. Och då, säger kära centern, så kan det inte vara så svårt för er ändå att tänka på landsbygden och vara med och se helheten i det perspektivet också. Jag, som sagt, tycker det här privatisering eller konkurrens. Vi kan ju konkurrera inom den kommunala verksamheten, vilket ju sker. Där vi har människor med initiativ och idérikedom, där händer det ju saker. Vi är lite olika på de olika boenden, och vi kan då ta vara på det här att vissa är på. Vi måste bara ge den här personalen friheten att faktiskt utveckla och uppmuntra den att utveckla. Och det sker ju också. Så konkurrensen kan vi ju fixa inom vår egen verksamhet. Se till att vi utvecklar verksamheten. Om vi uppmuntrar det, släpper loss den personal som vill något, så tror jag den konkurrensen är minst lika bra som den privata som är ute efter pengar, extra pengar.
som ändå kommunen ytterst ska betala. Tack. Tack Nils Gunnar. Då är det Maria Rönnehäll, därefter Håkan Axelsson. Maria tillhör Socialdemokraterna. Jag vill börja med att yrka på kommunstyrelsens förslag. Jag tror inte att om det kommer någon privat vill satsa i ytterområden. Nej, de vill bygga in i centralorten. Och var hamnar vi då med valfriheten om inte kommunerna har pengar och kunde driva de små äldreboenden som vi har i ytterområden? Då försvinner valmöjligheten för våra äldre. Och jag har även pratat med många som säger, vad än ni gör, sälj inte ut äldreomsorgen. Lömma det. Tack. Tack Maria. Då är det Håkan Axelsson, Moderaterna. Torde väl vara ganska riskfri den här att bevilja motionen, eftersom Socialdemokraterna här då pratar om att det här inte kommer att fungera. Nej, då är det ingen som väljer det heller. Så att av den orsaken skulle man ju kunna bevilja den här motionen. Men till Håkan Persson då. Alltså det är klart att det finns dåliga privata utförare. Det finns dåliga kommunala utförare också. De kanske vi inte granskar lika mycket. Men det här är en upphandlingsfråga. Utvärdering av upphandlingar. Då kan man avsluta detta. Det är liksom grunden i marknadsekonomi också. Socialdemokraterna brukar ofta lyfta fram det här med vinster. Det är liksom starten. Va? Jag kan förstå varför Socialdemokraterna inte klarar att driva bolag. För börjar man att tänka på vinst, då kommer man aldrig få ett bolag att överleva. Man börjar med en bra produkt. Sen fortsätter man att dra till en bra produkt. Och när man har en bättre produkt än vad en annan har, då kan det möjligtvis generera vinst. Det är grundtanken. Då får man bättre saker. Bifall har jag redan sagt. Tack Håkan. Replik Håkan Persson. En minut. Och då ingår inte transporttiden från platsen till talarstolen i minuten, utan du har minuten när du börjar att prata. Du behövde inte springa egentligen. Nej. Ja, så är det. Ja. Tack ordförande. Ja du Håkan. Självklart så finns det dåliga både privatägda och kommunala bolag. Men skillnaden är ju ändå att här pratar vi inte om tandkrämsförsäljning eller bilförsäljning eller ja, någonting sånt. Se på Karlstad till exempel. Det känner ju du säkert till. De har ju bränt sig ganska dugligt på sånt här. Och jag menar, om det finns dåliga kommunala bolag, så är det ju ändå så att kommunen kan ju styra över dem. Vilket man inte kan med privata bolag. Jag har gjort en minut va? Nej, då har det varit en 15 sekunder kvar. Ska jag visserligen trubbluta kanske? Går bra ändå. Tack Håkan. Återtalarlistan. Henrik Samuelsson, Moderaterna. Ja, tack ordförande. Jag måste säga att jag finner det lite märkligt att majoriteten har så väldigt låg tilltro till sin egen verksamhet, att de inte skulle kunna, om det är så att de är så bra, att de inte skulle kunna vinna den upphandlingen. För att, som jag sa från början, vi pratar om konkurrensutsättning, och det betyder att kommunen kan vara med, naturligtvis ska vara med också, och i den anbudsförfarandet. Och är det så att man har en så bra verksamhet så man kan driva det på ett sådant ekonomiskt fördelaktigt sätt så att man jag förmodar att ni anser, så borde det inte vara någon större fara med att konkurrensutsätta, för då skulle kommunen vinna upphandlingen. Men ni har tydligen inte den tilltron till er egen verksamhet. Och det tycker jag är ganska sorgligt, måste jag säga.
Så att det att vi konkurrensutsätta betyder ju att vi får den bästa verksamheten. Det är ju frågan om hur man skriver anbudshandlingarna, vad det är man vill uppnå också. Och det är frågan om att skriva ett bra upphandlingsunderlag, helt enkelt. Och där kan man skriva in detta med insyn och man kan skriva in olika saker. Så det här att man inte skulle, att man skulle tappa kontrollen helt och hållet, det argumentet håller inte, helt enkelt. Så att, och dessutom så tycker jag att det är väldigt sorgligt att Centern har sålt bort sig här. Det måste jag säga, att jag tycker att det är ledsamt. Men det är ju bara att konstatera att det är på det viset. Jag yrkar fortsatt bifall till motionen. Jag tror att våra, alltså de äldre, som jag nämnde i förra anförandet, den undersökning som har gjort, att en överväldigande majoritet av de som är 85 plus, som den målgruppen vi har, de vill ha valmöjlighet. Och att vi skulle bygga ett, om det skulle komma ett privat företag och bygga ett äldreboende, ett särskilt boende i kommunen, det hindrar naturligtvis inte kommunen från att ha särskilda boenden på landsbygden. Det finns ju ingen motsättning i det. Vi måste bygga ett särskilt boende. Vi behöver det. Tack. Tack Henrik. Då är det Börje Wahlund, Moderaterna. Därefter Ing-Marie Albinsson. Ordförande, jag ska också börja med att yrka bifall till motionen. Och en aspekt som så här inte har lyfts fram så mycket här, det är att som individ så vill man kunna välja. Om man inte är nöjd någonstans så ska man kunna finnas ett alternativ. Finns det bara kommunala alternativet så har man ju inte möjlighet att välja egentligen. Man kan byta hem, men det blir ändå fortfarande samma regim som driver det hela. Det är samma principer, så att man kan ju så här inte få möjlighet att välja bort. Och likadant som anställd, om det bara finns en arbetsgivare så kan man inte säga byta arbetsgivare heller om man inte är nöjd med en arbetsgivare. Och det är ju egentligen ett stort dilemma vi har, att det är väldigt många som inte trivs med sitt jobb inom vård och omsorg. Där har vi ju stora brister som arbetsgivare också som kommun, att där kanske finns någon privat som kan hitta bättre lösningar. För att ska en privat klara så måste ju anställningen vara duktiga. De måste visa att de är bättre än kommunen, annars så har de svårt att motivera sin existens. Så det är ju egentligen det som är viktigt, att som individ kunna välja. Det är en grundläggande princip, tycker jag. Sen om man har väldigt många val blir det svårt att välja. Men om man ett val, en kommun eller en privat arbetsgivare, då kan man ju ha möjlighet att när man är missnöjd byta. Nu kan man inte byta, nu måste man byta jobb. Så den aspekten tycker jag är väldigt viktigt. Och just att vi som kommun i Arvika ska kunna ha ett privat alternativ, det känns, tycker jag, som en minnivå, att det finns möjlighet att välja. Så det här tycker jag är en väldigt viktig princip. Och om en privat inte sköter sig, då kommer de inte vara kvar. Så kan man ju säga också. Det är ju egentligen det vi måste påpeka. Tack Börje. Nästa är Ing-Marie Albinsson, Moderaterna. Ordförande, jag vill börja med att yrka bifall till Moderaternas motion. Sen vill jag bara så här liksom säga att attraktivt Arvika 2030 ska vi öka befolkningen till 30 000 enligt något parti. Och vi behöver lite mer alltså konkurrens och valmöjligheter. Så att jag ser ju, alltså får vi in andra som kan bygga saker i Arvika så kanske ökar befolkningen för att folk flyttar hit. Och det är väl en positiv grej. Och jag känner ju att ja, ska vi kunna utveckla Arvika med ett styre som inte vill någonting så är det ju jämt omöjligt. Så jag är för motionen. Tack Ing-Marie, talarlistan är tom. Fullmäktige är redo att gå till beslut, försökte jag säga nu. Har inte det varit nog mycket talarstolen, Gunnar?
Jag vill bara påpeka att det rör sig om de kommunala pengarna och de ska vi kunna kontrollera, säger ni. Men för att kontrollera en sån verksamhet måste man ha personal som klarar det och kan det. Det kostar också pengar att kontrollera den här verksamheten och kostar kompetens i en kommun. Så har vi inte kompetens att kontrollera så kan vår kontroll kanske inte bli så märkvärdig. Sen tycker jag naivt att tro att vi i en kommun kan kontrollera, konkurrera med sån här större koncern. De ger ju bara ett koncernbidrag och så går de ut med billigare till att börja med och sen så skruvar man upp det så småningom. Men när, vi spelar inte på samma spelplan, de stora koncernerna och de små kommunerna. Det måste vi också säga. Jag tycker det är naivt att jämföra oss på det sättet. Så att det här att prata om fri konkurrens, det är ändå kommunens pengar i botten, ska vi veta. Och de ska vi ha kontroll på och det är banne mig inte lätt. Kanske i det här sammanhanget. Det verkar ju så i alla fall eftersom vi har så mycket problem även med de privata. Vi har nog med våra egna, men vi kan uppmuntra deras initiativförmåga. Det tycker jag vi ska göra. Tack Nils Gunnar. Det är Peter Söderström, Socialdemokraterna. Därefter Håkan Persson. Jag tänkte inte gå upp, men jag blev lite triggad när jag hörde att det var ett styre som inte ville någonting. Politik är ju att vilja, och att vilja värna sin egen verksamhet, det är också en vilja. Tack! Tack Peter. Håkan Persson, Sverigedemokraterna. Jag behövde inte springa på. Nej. Jag kan säga detta, ja, Nils Gunnar. Tack ordförande. Nu är det så här att vår ordförande vill egentligen komma hem till 9:30. För då slutar hans dam jobba. Så det har vi sett till att inte det gick. Jag vill återigen peka på exemplet Karlstad, LSS-boendet där, där kommun körde fast sig fullständigt och hade ingenstans att ta vägen. För de hade ingen egen fastighet lämplig för detta. Och det är just precis det här som vi varnar för i våran inställning om det här. Sen i övrigt så är vi ju självklart öppna för och ser gärna att det stimuleras privat verksamhet på många sätt. Men just när det gäller kärnverksamheterna så tror jag vi får vandra fram med stor försiktighet. Tack. Tack Håkan. Susanne Engstad, Arvika-partiet. Tack ordförande. Jo, man värnar om kommunens verksamheter och det är kommunens pengar. Det är kommuninvånarnas pengar, inte kommunens verksamhetspengar. Det är kommuninvånarna. De måste högre upp och det är de man tänker på när man ger dem valfrihet. Upp till dem hur de vill välja, hur de vill sköta sitt liv, vad de vill göra. Och hämma det, den utvecklingen, och hålla i och säga att det är kommunkoncernens pengar och kommunens verksamhetspengar. Ja, där är vi bara helt olika inställningar. Det är kommuninvånarnas pengar, tack. Tack Susanne. Och Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna. Ja, jag vill bara säga helt kort, tack ordförande. Vi pratar på konkurrens och vi pratar på kommunal kärnverksamhet. Jag vill bara upplysa er om att vi har en fantastisk skola. Estetiska skolan i Arvika och Station Perform. Det är inte kommunal verksamhet, men den drivs med hjälp av kommunala skattepengar. Och de gör ett jäkligt bra, ursäkta uttrycket. De har till och med gjort så bra så att vi i kommunen har fått lagt ner den estetiska linjen på Solbergaskolan. Det handlar om att vi ska få bästa möjliga verksamheten för våra medborgare.
Och bra sagt, Susanne. Det är kommuninvånarnas pengar vi hanterar. Och det vill vi göra så bra som möjligt. Tack. Tack, Kristina. Talarlistan är tom, så jag gör ett nytt försök. Fullmäktige redogå till beslut. Ja. Då ska vi se. Då finns det tvänförslag. Dels bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut som har yrkats av Mona Smedman, Håkan Persson, Peter Söderström, Kenneth Johannesson, Ote Attermeier, Margareta von Wackenfeldt, Nils Gunnar Andersson, Maria Rönnehäll. Sen har vi yrkande till bifall till motion som har yrkats av Kristina Bengtsson Nilsson, Katarina Leverström, Lars-Olof Gävert, Håkan Axelsson, Anton Sjöstedt, Henrik Samuelsson, Susanne Engsta, Börje Wahlund, Ingmarie Albinsson. Förslagen är rätt uppfattade. Kan vi då försöka med en försöksvotering där vi lyssnar efter hur folk ropar? Ställer jag dessa mot varandra, de som då yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut, ni säger ja nu. Ja. Ni som yrkar bifall till motion, ni säger ja nu. Ja. Jag finner då att fullmäktige har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Votering är begärd och ska verkställas. Kan den genomföras som en försöksvotering medelst handuppräckning? Nej, ja. Nej, säger Henrik Bevme. Då blir det fram med justeringspersonerna och röstningslappar. Jag brukar hålla sig här om det kanske ställer protokollet. Man hade med en penna och... Nej. Då hörni ni, de som då stöder kommunstyrelsens förslag till beslut, de säger ja. De som stöder bifallsyrkanden till motion, de säger nej. Och sen så kan den ju också avstå förstås. Och på önskemål då, tala tydligt och högt så att alla här framme hör. Då kör vi, Mia. Ja, Peter Söderström. Kristina Bengtsson Nilsson. Nej. Jenny Bokvist. Ja. Anders Skogberg. Ja. Henrik Axelsson. Ja. Henrik Samuelsson. Nej. Lars-Olof Gävert. Nej. Mona Smedman. Ja. Lisa Levin är inte här. Ersättare Ann-Sofie Alexandersson. Ja. Sara Hedelin är inte här. Ersättare Patrik Olsson. Ja. Alexander Arnesson. Ja. Håkan Axelsson. Katarina Leverström. Nej. Marina Bialesta Wilhelm. Ja. Irja Nilsson. Nej. Jonas Ås. Ja. John Olof Wikström. Ja. Ota Attermeier. Ja. Maria Rönnehäll. Ja. Susanne Engsta. Nej. Ulf Jonsson. Ja. Maja Sveder är inte här. Ersättare Magnus Stålberg. Nej. Stefan Åström. Ja. Anton Sjöstedt. Nej. Anna-Maria Nyqvist. Ja. Eva Svensson. Ja. Jelena Skogberg. Ja. Börje Wahlund. Nej. Ragad Alshanem är inte här. Ersättare Nils Gran Wessling. Ja. Gerd Karlsson. Ja.
Pia Gullqvist Österberg. Patrik Norelius. Siv Kjellberg Andersson. Kenneth Johannesson. Per Anders Gävert. Han är inte här. Ruba Alshane är inte här. Ersättare Pia Embretsen. Gina Beri. Alexander Molander Broström. Nils Gunnar Andersson. Håkan Persson. Ingmarie Albinsson. Margareta von Wackenfeldt. Karina Nyqvist Reimel. Lars-Erik Axelsson. Jan Rylker. Anna Karlsson Görnet. Kristina Skogberg. Alina Koltsova. Och Lars-Ove Jansson. Ja. Då har vi ett resultat som dessutom stämmer på alla fem lapparna. Och det är ju en fördel. Annars har vi fått gjort om. Med 33 ja-röster mot 15 nej-röster och en frånvarande så har således fullmäktige beslut i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Ska jag gissa att samtliga som röstade bifall till motionen reserverar sig? Ja. Lite enklare för Mia. Klockan har drog iväg, hörni, mycket mer än vad jag tänkt mig innan vi skulle ta nästa paus. Så att,
Nej, vi ska inte köra på, för det klarar jag inte själv, så att den frågan äger ingen annan än jag. Tyvärr, Böler. 5 minuter.
Det har gått 5 minuter så vi som är inne i lokalen, vi kör väl nästa punkt på dagordningen. Ärende 8. Motion om matsvinn från Kristina Skogberg, Sverigedemokraterna. Vad är det förslaget till beslut? Det är att kommunfullmäktige beslutar att bifalla motion. Jag lämnar ordet fritt. Kristina Skogberg, Sverigedemokraterna. Tack för ordet, herr mötesordförande. För en gångs skull så har jag inte jättemycket att säga mer än stort tack för bifall. Tack Kristina. Då är det Jelena Skogberg, Sverigedemokraterna. Tack för ordet, ordförande. Jag har en paket yoghurt med mig. Och lite tips på baksidan. 5 enkla sätt att minska matsvinnet hemma. 1. Spara på slattarna. Exempelvis kan en överbliven klick gröt blandas ner i den nya. Och gårdagens pasta kan blandas med dagens. Och det står inte vad ska man göra om man ätit pasta och nästa dag ska äta potatismos. Men är det någon som gör så? Blandar klickgröt i dagens gröt? Jag tror inte. Men det är dubbelmoral. Vi uppmanar vanlig svensk att blanda gammal gröt i ny. Men vi slänger det som produceras i kommunala kök. Men nu blir det slut på dubbelmoralen. Nu ska vi äntligen använda bra produkter, bra mat som är tillagat i våra kommunala kök. Det finns massor med människor som behöver. Det finns till exempel Arvika Värme som blir glada för den här maten. Ukrainare blir glada. Om ni inte vet, då får de 62 kronor per dag för mat och alla andra förnödenheter. Så det finns folk som behöver den där maten. Bra, det kommer inte att slängas. Tack. Ja, jag yrkar bifall till motionen. Och är det till kommunstyrelsens förslag? Ja. Ja. Tack Jelena. Peter Söderström, Socialdemokraterna. Ja, tack så mycket. Det är ett mycket intressant förslag det här. Och jag hoppas att det går hit ett bra sätt att få till det här också. Då, för det behöver till ett bra flöde runt det här. Så att det blir en effektiv process runt det. Men jag håller såklart med Jelena att man ska inte slänga ordentligt mat. Kan man använda det på ett bra sätt så tycker jag att det här är ett jättebra förslag att titta vidare på. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack Peter. Ote Attermeier, Miljöpartiet. Därefter Lars-Olof Gevert. Ja, det är inte så himla ofta vi tycker lika, men det är en jättebra motion. Jag yrkar bifall till motionen och jag vill säga att det finns jättemånga fler idéer inom Miljöpartiet hur man kan minska matsvinn och använda maträtta. Ja. Tack Ote. Lars-Olof Gevert, Arvika partiet, därefter Mona Smedman. Ja, bifall till motionen. Jättebra motion. Eller bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Men en jättebra motion. Tack för den. Tack Lars-Olof. Mona Smedman, Centerpartiet. Därefter Anton Sjöstedt. Tack ordförande. Det var som du sa förut här att senast vi hade en motion där alla ändå tyckte lika och aldrig yrkade bifall så debatterade vi i en timme. Jag tänkte väl inte riktigt att jag skulle förlänga det riktigt så länge, men jag tycker också att nu ska vi se där. Jag tycker också att det här är ett jättebra förslag och jag ser verkligen fram emot utredningen. Och jag vet att personalen är väldigt, alltså som jobbar i kökerna, är väldigt påhittiga och så vidare. Så att nu gäller det bara så att vi får lagstöd och alltihopa för det här. Så jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack Mona. Då är Anton Sjöstedt, Liberalerna. Därefter Kristina Bengtsson Nilsson.
ordförande. Ja, Kristina, vi kan debattera, men vi kan också hålla med varandra. Bra motion, och lik min partivän Anna-Maria Corazza Bildt måste jag ju ta tillfälle i akt och säga basta till matsvinnet och bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för ordet. Tack Anton, då är det Kristina Bengtsson Nilsson, Moderaterna, därefter Katarina Leverström. Ja, tack så mycket. Som sagt, jättebra motion. Jag blir själv förvånad ibland när det kommer vissa motioner. Varför har vi inte fått den här förut? Eller varför inte jag skrev den förut? Kanonbra Kristina. Jag ser fram emot hur det här kommer att hanteras framöver. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack Kristina. Katarina Leverström, Kristdemokraterna, därefter Stefan Åström. Tack ordförande. Jag vill bara yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Gröten äter den upp. Och potetra kan den kanske eventuellt också äta upp eller kasta till hönorna. Det rekommenderar jag. Hönor till folket. Tack Katarina. Stefan Åström, Socialdemokraterna. Därefter Anders Skogberg. Tack herr ordförande. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och äter vi inte upp så kan vi slänga till den där påsen. Tack för ordet. Tack Stefan. Anders Skogberg, Sverigedemokraterna. Ordförande. Det här betyder lite mer än en vanlig motion för mig. Och det beror inte på att den som är motionär är min dotter. Utan det beror på något helt annat. Det beror på att rött, gult, blått eller gult eller svart eller vad det än är. En bra motion är en bra motion. Även om den är skriven av en sverigedemokrat. Och det känns väldigt varmt. Jag tackar er allesammans för att ni stöttar den här motionen. Och det känns att det är roligare att vara politiker nu. Att en motion som är en bra motion får bli det, och det spelar ingen roll vem här som ger den. Och det gäller för oss i alla riktningar. Tack ska ni ha. Tack Anders. Alina Koltsova, Miljöpartiet. Ordförande, som matlagningsentusiast vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Det finns så mycket jag själv gör inom hemmets fyra väggar för att ta vara på maten jag har i kylskåp och så vidare. Till exempel när det gäller mejeriprodukter, om mjölk och yoghurt, salt och eventuellt vinäger eller citron. Vad gör jag? Färskost. Det är faktiskt så man kan ta vara på mjölken så att den inte blir på dåligt humör, det vill säga sur. Och vad kan man göra av grönsaksrester exempelvis? Jag brukar koka buljong av det. Och om jag själv kommer på sådana saker och jag gör sådana saker hemma, vad gör inte då vår fantastiska kökspersonal? De har nog också väldigt bra idéer som man kan hämta inspiration av och som jag tänker kan få, vad ska man säga, lite råg i ryggen på tal om mat av denna motion. Jag tror att råget stoppar man i munnen och inte i ryggen, precis som all annan mat som inte ska bli svinn. Tack för ordet. Tack Alina, då är det Gina Beri, Centerpartiet. Tack ordförande, och jag vill tacka Kristina särskilt för den här motionen, för att jag själv har jobbat väldigt mycket med den här frågan och frågat hit och dit, och sen jag och Kristina har diskuterat om det 2018, kanske hon kommer inte ihåg det, och där var jag, eller då var jag en engagerad i politiken, och det är första frågan som jag har tänkt på. Det andra sak som jag funderar på, och jag tycker att det är bra motion, för att det inriktar eller ingår i min arbetsuppgifter som pedagog. När jag sitter med barnen liksom vid matborden och alltså berättar om maten och att vi ska inte slänga mycket mat och så vidare. Så jag ska tacka dig extra
Tack idag för att jag har en extra motivering eller anledning att visa och uppmuntra barn att ska inte slänga mat, för att den mat som ska bli över ska skänka till de som behöver. Så tack. Och för Anders, jag säger, du får vara stolt över din dotter även om hon emotionerar liksom. Tack. Tack Gina, talarlistan är tom. Fullmäktige är redo att gå till beslut. Och ni är överens allihop. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Kan vi följa det? Alldeles underbart. Kan jag få ett bättre råd, Jelena? Ta mindre mat och ät öppen. Det är den enklaste budskapet. Det gör inte jag. Det ser du. Jag tar för mycket mat och äter öppen. Sen är det så att motionen kom i rättan tid. För inte så länge sedan så var inte detta lagligt. Det var så illa så att vi fick inte ens lämna ocirkulerad fin mat ifrån sjukhusköket till en kennel eller till en grisuppfödare. Den skulle kastas. Som väl är så har någon begrepp att vi ska inte hålla på så med mat. Så, åter till ordningen. Ärende 9, medborgarförslag om en digital anslagstavla för evenemangsinfo från Mats Årling. Förslaget till beslut är att Arvika kommun tackar för förslagsställarens engagemang och de synpunkter som har lämnats i medborgarförslaget. Fullmäktige ser positivt på förslaget och överlämnar ärendet till budgetberedningen för vidare hantering i samband med framtagande av strategisk plan 2025-2027. Jag lämnar ordet fritt. Brukar vara riskfritt den här tiden på dygnet. Talarlistan är tom. Fullmäktige är redo att gå till beslut. Följer förslag till beslut. Ärende 10, föredragning kommunrevisionen om planprocessen. Och det är Svante Karlsson som ska ge oss en muntlig dragning. Har du bilder du vill visa också, Svante? Nej. Nej. Då var det enbart en muntlig dragning. 45 minuter, okej. Okay. Han ber 10 av mig och då har han fått. Ja, precis. Ordföranden, ledamöter, övriga. Kommunrevisionen genomförde i fjol en granskning av kommunens rutiner kring planprocessen, och det ingick då i revisionsplanen för 2023. Det kan tyckas utdaterat att jag står här nu när det snart är april, men svaret från kommunstyrelsen på våra förslag på åtgärder, det kom väldigt sent och det var förhållandevis låg verkshöjd på detta svar. Varför jag nu står här. Hur som helst, den sammanfattade bedömningen är att kommunstyrelsen i allt väsentligt säkerställt att planprocessen är ändamålsenlig. Men vi bedömer dock att det finns utrymme för förbättringar. Som framförallt handlar om prioriteringsordning. För ett perspektiv på samhällsplanering som det här ju handlar om, det är att den bebyggda miljön som vi omger oss med, det handlar om att följa plan- och bygglagen. Men det kan jag säga, det kan en robot göra. Det är typiskt AI. Stalltips är att om inte allt för länge så kommer bygglovsprocesser, planprocesser i stor utsträckning handla om att det inte är människor som gör det här. Men Kerstin Ekman, kanske ni har läst. Hon sa så här: vi föddes inte för att bygga ett samhälle. Vi föddes för att leva ett liv tillsammans. Det är den svåra biten som AI och robotar inte klarar av. När man gör planer så handlar det om ställa sig en fråga. Tänk att ni är en bonde. Ni har ett gärde. Vad ska jag odla just här för att det ska växa och trivas? Och har jag fått ett äppelträ, då ställer jag mig frågan: hur ska jag sätta det här trä för att det ska växa på bästa sätt? Så är det med all verksamhet. Man måste svara på frågan: vart är det bäst relativt sett att ha det här? Och har man en plats, vad ska relativt sett, eller vad är relativt sett bäst att det ligger just här? Har man ingen prioriteringsordning,
så kanske man gör rätt i och för sig. Man följer PBL. Man blir den där roboten. Men då hamnar vi i situationer den vi var i för några år sedan, inte jättelänge sedan, uppe på Myråsen. Där man gör allting rätt. Man vill ha ett Willys köpcenter i en tätortsnära skog. Processen är rätt. Alla steg är rätt. Det är bara att bocka av. Man är som en robot. Men det blir dyrt. För det var ingen som ville ha Willys i den tätortsnära skogen. Det var ett misstag. Det finns fler sådana. Listan kan göras förhållandevis lång. Då blir rekommendationen, om vi tänker så här, att lösningen, den är nog ett större engagemang från politiken. För vi anar att det är några tjänstemän, det är inget fel på dem, tjänstemän och politik ska vara hand i hand och bolla varandra. Men det finns skäl att tro att i ett antal sådana här planärenden så har politikerna varit möjligen någon annanstans. Och jag tror det är så här att vård, skola, omsorg, vi pratar om kärnverksamhet. Det är någonting som många politiska partier och fritidspolitiker och proffspolitiker brinner för. Det är frågor som man kan hitta ideologiska skiljelinjer. Men det är också så att kommunerna har ett planmonopol. Det är bara kommunen som kan besluta om detaljplaner. Alltså, det är också en kommunal kärnuppgift. Det här då, för att det ska bli bra, det förutsätter en hyggligt konkret målbild. Vart är vi på väg? Hur ska den bebyggda miljön vara? Vi var lite grann där, den här väldigt engagerade debatten när Nils Gunnar var på farten väldigt här förut. Där visar man att det går ju faktiskt att debattera. Då handlar det om konst och konstnärlig gestaltning. Men när jag satt och lyssnade, det handlar faktiskt ganska mycket om den bebyggda miljön. Men hyggligt konkret målbild och en prioriteringsordning som leder fram till den. Och det är politikens uppgift som vi alltså ser har varit lite i skuggan av vad vi tror är tjänstepersonernas arbete. Det här skulle också kunna relateras till vad jag tror är en kommande översyn. För det är lite märkligt att samhällsbyggnadsfrågor ligger långt ifrån organisatoriskt när det gäller bygglovsprocesser. Och avslutningsvis, ytterst handlar detta om god kommunal hushållning. Inte bara med skattebetalarnas medel utan också med Arvikabornas mark. Tack. Tack, Svante. Nu har du lagt mig 5 minuter frågor. Ja. En då? Det kanske inte är en av frågorna. Jag ska formulera det så här. Är det någon som har någon kort fråga till Svante? Kristina Bengtsson Nilsson har inte motstå denna. Ja, tack ordförande för att du släppte upp mig. Egentligen så är det ingen fråga till Svante utan snarare en fråga till ordföranden. När får vi börja debattera? Jag tänker på mer om alldeles strax att ni inte kommer att få göra om gruppledare som du tillhör får som de har sagt och bestämt sig för förut. Men har man bestämt sig en gång kan man ju ombestämma sig. Ja, det kan eller hur? Men jag har väldigt tack. Svårt att tänka mig att ni ombestämmer sig, men jag ska dra det sen tänkte jag, för det passar väldigt bra idag. Bra det. Jag är jättetacksam för att vi har en kommunrevision som faktiskt jobbar med att hjälpa oss med att förbättra våra verksamheter. Det är otroligt viktigt för oss. Så vi ska ju inte se er som några pekpinnar eller som några poliser som kommer. Utan det här är ju faktiskt för att vi ska bli bättre. Och för att våra medborgare ska få en bättre verksamhet. Så tack så jättemycket, Svante. Tack, Kristina. Peter Söderström. Ja, tack, Svante. Jag vill bara skicka med en grej som en liten positiv grej här. Att vi ska ju inleda nu en fördjupad översiktsplan till tätorten Arvika. Först, det kommer att bli spännande att följa. Det är jättebra det, Peter. Och... Så det är bra. Och jag tror att fysisk planering, det är inte allt som är enkelt där, men det finns på Boverkets hemsida och ni kan ringa till mig på mitt jobb ungefär.
Så vi kan göra en kurs eller vad som helst. Det finns ganska mycket att göra på det här fältet. Och Arvika är väldigt bra, har en väldig potential i det här fältet. Men det har också begåtts misstag. Och samhällsplanering handlar ibland om att titta liksom framåt, så, men allt för ofta så handlar det om att rätta till tidigare generationers misstag. Ja, tack. Tack Svante. Och då ska jag dra det jag tänkte i samband med detta. Det är ju att gruppledarna i denna kommun har tidigare varit överens om följande. Att likt landstinget som det var på den tiden eller regionen idag, diskutera revisionsrapporter i en timme eller två är tämligen verkningslöst. Däremot som ledamot att ta till sig revisionsrapporterna, läser dem, och om det är någonting som en tycker är extra spännande eller som en vill ha mer frågor uträttade kring, då skriver en enkla frågor, och det är ni rätt bra på, eller motioner. Eller varför inte en interpellation? Då får vi en påverkan utifrån revisionsrapporterna som vi får. Och ni får samtliga till er för kännedom så fort vi har fått dem. Förutom när de inkommer så sent som idag. Vi fick en i morse, den får ni faktiskt vänta på en månad. Vi hann inte att trycka in en i läx idag. Så att innan jag har hört att gruppledargänget, de nio, har ändrat sig helt och hållet, så kommer jag vara motståndare till att vi ska debattera alla revisionsrapporter. Det är i stort sett ingen nytta, för det händer inga av att vi står här och tjatar på varandra i en timme. Men om vi skriver en motion eller en enkel fråga som blir besvarad positivt, då händer det något i slutändan. Så, då har jag sagt det jag tänkte, Kristina. Yes. Förslag till beslut på ärende 10 var att fullmäktige tar del av informationen. Kan vi så besluta? Ja. Ärende 11, avsägelse av uppdrag som vice ordförande i socialnämnden och utskottet lärande och stöd samt ersättare i kommunstyrelsen från Anna-Maria Nyqvist. Förslaget till beslut är att kommunfullmäktige beslutar att godkänna Anna-Maria Nyqvists avsägelse av uppdrag som förste vice ordförande i socialnämnden och utskottet lärande och stöd samt ersättare i kommunstyrelsen. Här har vi då ett förslag på val av ny ersättare i kommunstyrelsen i form av Patrik Olsson. Vi har även ett förslag på ny vice ordförande i socialnämnden, Linda Hansen Grundel. Och sen ges kommunstyrelsen i uppdrag att utse ny första vice ordförande i utskottet lärande och stöd. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 12, ytterligare en avsägelse av uppdrag, denna gång som ledamot i valnämnden från Kristoffer Svensson. Förslaget till beslut är att fullmäktige godkänner Kristoffer Svenssons avsägelse. Och även här har vi ett förslag, och det är att vi beslutar att utse Annika Karlsson, S, Socialdemokraterna då, till ny ledamot i valnämnden. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ärende 13, motion om införande av en strålande skola från Anders Skogberg, Sverigedemokraterna. Förslaget är att denna remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 14, motion om ökad trafiksäkerhet i Arvika, Anders Skogberg, Sverigedemokraterna. Vi skickar denna på remiss till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 15, ett medborgarförslag från Ulf Groth om parkbänker vid gång- och cykelbanan ut till Västra Sund. Vi gör som med motionerna från Anders Skogberg. Vi remitterar till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 16. Länsstyrelsen i Värmland beslut för ny ledamot och ersättare för ledamot i fullmäktige. Det är då Arvika-partiet där länsstyrelsen har räknat och utsett Per-Anders Gävert till ny ordinarie ledamot och ny ersättare Hans Karlsson. Förslaget är att fullmäktige tar del av denna information. Kan vi göra så? Ja. Ärende 17 är information till fullmäktige, och där gömmer sig denna dag
arkitekturstrategi, strategier för gestaltad livsmiljö. Förslaget är att fullmäktige tar del av informationen. Kan vi göra så? Ja. Nu ses vi hamnar rätt. Detta var 17. Fan, ja. Just det. Den stod där, den med blyant. Ärende 18. Avsägelse av uppdrag från Sven Kindberg, Sverigedemokraterna. Det är då uppdraget som ersättare i kommunfullmäktige. Här får vi be länsstyrelsen om ny räkning. Han avsäger sig även uppdraget som ersättare i kommunstyrelsen, civilförsvarsnämnden, arbetslöshetsnämnden och trafiknämnden. Och som ledamot i vård och omsorg. Här får vi be valberedningen, som dessa vackert heter, inkommer med förslag på för nästkommande fullmäktige. Kan vi följa det förslaget till beslut? Ja. Ärende 19 är en motion. Någonstans kanske jag har. Det var dessa motioner som ligger där. Ärende 19 är en motion om fler hållbara transporter från Ote Attermeier, Miljöpartiet. Förslaget är att den här remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 20, ytterligare en motion, även denna från Ote Attermeier, Miljöpartiet. Och den är om hur skogsbruket ökar våra ekologiska och sociala värden. Förslaget är att den här remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 21, en motion från Arvika-partiet Lars-Olof Jävert om att anta en policy för att undvika osund kommunal konkurrens. Förslaget är att den här remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 22, motion från Sverigedemokraterna, Jelena Skogberg och Anders Skogberg. Och den handlar om syskonförtur i barnomsorgen, den favorit i repris. Den skickar vi till kommunstyrelsen på beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 23, ytterligare en motion från Jelena och Anders Skogberg. Den handlar om planeringsdagar inom barnomsorgen. Förslaget är att vi skickar denna till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Ärende 24, tredje motionen från Jelena och Anders Skogberg, Sverigedemokraterna. Denna gång handlar den om tider för barnomsorgen. Och förslaget är lika som vi andra. Vi remitterar den till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Och dagens sista, som då blir ärende 20. Motion till fullmäktige från Ulf Jonsson och Mona Smedman, Centerpartiet, om slumpvisa drogtester av kommunens anställda. Och förslaget att den här remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Med det, tack för idag.